Jag är, brukar man säga, men det är man ju inte. Jag har utbildat mig till att vara sjuksköterska och barnmorska och psykoterapeut med fokus på barn och ungdomar, framförallt. Och anknytningstiden. Alltså det här gillar ju inte alla att höra, men livet och hela livet handlar om hur var er barndom? Jag hade en man som kom till mig för inte så länge sedan och sa så här: ja, jag vill gärna gå i terapi, det gör man inte i min släkt. Men den där barndomen, skulle du kunna ta och hoppa över den kanske? Hej då, säger jag. Vi ska bara prata om barndomen. All prägling sker, allt sätter sig. Hur är livet, hur är människorna, hur är världen? Så här är det, går aldrig över. Bilden av de inre representationerna, som det heter, där kommer jag säkert att säga många gånger ikväll. De är fasta för evigt, beroende på vilket bemötande man har fått. De kan modifieras, de där bilderna. Man kan träffa en partner som är väldigt fruktbar och kan påverka, och jag kan förändra lite av min syn på världen som jag lär mig genom mina föräldrar och eller den gruppen jag växer upp med. Och man kan förstås också förändra sin syn på sig själv och livet och världen genom att gå i terapi. Man kan också få en partner som är en katastrof i relation till vad jag har inombords. Och då blir det också förändringar, fast åt ett väldigt negativt håll. Det är viktigt att ni förstår det manifesta i präglingen och anknytningen, vad det sätter för spår i livet. Men det är inte generna. Ni kan förändra det. Är det inget bra? Mår ni inget bra? Är det något? Kommer det upp? Kommer alltid upp när man får en unge, till exempel. Gå då och be om hjälp. Alltså. Fila lite på era horribla skattepengar. Och använd er av det och sök hjälp om ni mår dåligt. Och särskilt om ni mår dåligt i föräldraskap. För annars gör ni samma grej till era ungar om det inte var bra. När jag pratar ikväll så kommer en del av er känna igen sig jättemycket i de här barnen jag ska prata om. Och några av er kommer bli så här: herregud, vi gjorde fel. Vi gjorde allting fel. Han kommer bli kriminell eller något. För 25 år sedan då kom ni och så sa ni så här: ja, kan du laga det här konstiga barnet vi har fått här? Han är särskilt i 4-årsåldern, så brukar ni komma då. Nu kommer ni och säger så här: vad har vi gjort för fel? När han var 7 veckor så skrek vi på varandra och vi tror nu att han har jättestörningar. Hela livet bara, sabbat. Jag vet inte varför ni är så orimligt skuldbenägna, men det är ni verkligen. Det ingår alltså att vara förälder är samma sak som att vara skuld hela tiden. Det går aldrig över. Men fullt så mycket hade man hoppats att ni skulle sluppit. Jag ska prata om barn 0-6 år, utvecklingspsykologi. Hur många lyssnade på förra föreläsningen? Men kära någon, ja, det blir lite tjatigt för er. Det kommer att bli en repetition, men det blir också fördjupning, så det kan vara bra. Jag ska ta ungefär varje ålder för sig lite där, men börja med anknytningen. Jag är politiskt inkorrekt. Det är viktigt att den som nu först blir sårad och kränkt i sitt kön för saker jag säger, ja, då får man väl helt enkelt gå bara. Jag envisas med att det finns 2 kön, att de är orimligt olika och att det är det som är hela attraktionen i parrelationen och det är det som är hela rustningen för barnen i livet. Ju mer olika ni är, desto bättre för ungen. När de går ut är de inte intresserade i livet, i sin examen till vuxenvärlden, att ha bara en sida täckt i livet. Så det ni uppfattar som hopplöshet hos partnern, det är väldigt befruktbart, kan man säga, för ungen. Nej, men henne kan man inte gå med det här till, men jag kan gå till honom, sen kan jag gå till henne där, men inte till henne. De vet precis hur ni är. Ha aldrig något konsensus, försök aldrig vara konsekventa. Det är fullständigt bortkastat, idiotisk syn på världen, i synnerhet på barn, som vet allt om er. Så mycket mer än ni anar vet de om er. Om de bara hade kunnat sätta ord på alltihopa, då hade ni häpnat bara. Så jag kommer säga en del saker som ni inte kanske känner igen. Ni ser så himla unga ut, så jag förstår att ni inte kommer känna igen det. Det där med 2 könens olikhet. Man kan känna skuld, man kan känna att man har missat någonting. Oj, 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 varför gjorde vi inte det där? Man kan komma ihåg en massa saker när man lyssnar på såna här föreläsningar. Barn har ett fantastiskt lekkött. De repar sig från i stort sett vad som, kan jag säga. Så gjorde ni ett fel, kan prata om det och säga, det där var inget bra. Och så att säga, resonera om vad som kan ha hänt, precis som i nu-situationer. Då kommer allting att läka, för försoningen är grunden för kärleksrelationer. Och tar man på sig sin del av en konflikt, då har man ungen i en ask sen. Om man istället talar om för barnet att de är helt fel, kommer man inte få någon besök på hemmet. Den som inte får någon besök på hemmet av er,
Det är rätt åt er. Det förtjänar ni. Så säger jag. Ett foster som upplever sin biologiska mamma, bara det uttrycket är politiskt inkorrekt, kan jag säga. 24-7. Kan den här mamman så otroligt väl på alla plan. 70 hjärtslag i minuten har de. Det är 2 940 000 hjärtslag under en graviditet. Fattar ni att man sätter sig då hos en unge? Sen har de lungornas ljud som är som en... Om ni har hört på någon film en inspelning av ökenstormar, så låter det här inne. Det är liksom ett rum det här. Och i det här rummet så susar och dånar dessa lungor någonting otroligt. Oavbrutet, 16 gånger i minuten ungefär så andas ni. Det är fantastiskt starkt ljud i detta. Uppe på det så har de tarmarnas rörelser och ljud som är klingande och metalliska och jättestarka. Och inne i buken är det 82 decibel. Och det är högre än vad man får ha en arbetslokal enligt Arbetsmiljöverket, om det nu finns något sånt. Så att det är inte så att era bebisar behöver ha det tyst när de kommer ut. Det är en väldigt bra sak att komma ihåg. Sträva aldrig efter att vänja ungen i 3-4 månader av tassande och tystnad. Det kommer ni ångra djupt sen längre fram. De kan sova var som helst, när som helst, hur som helst. De har en otroligt omogen hjärna. Den bara slås ut, rätt vad det är. Det spelar ingen roll vad ni gör, hur den ligger, hur den sitter, hur ni håller. Pang, så bara drar de iväg. Mentalt är de inte på plats, helt enkelt. Och de är medvetslösa. Och sen vaknar de igen. Och sen somnar de igen. Och så håller de på så här. Kan vara upp i 15-18 timmar per dygn, de här små. Och det regleras sakta men säkert, men ända upp till man är nästan en del barn, 5 år, vill man sova middag, annars orkar man inte med livet. Men de kan gråten och skratten och vreden och vilan och sömnen och ilskeuttrycken och samtalen. De kan omgivningen, de kan de andra, hon och jag, de andra. Och hon kan alla de särskilda, de som ständigt verkar återkomma, vilket bebisar tycker är väldigt intressant. Inte för att de kan registrera det på ett speciellt sätt som en teoretisk tanke. Vad roligt att mormor kommer nu igen innan jag är född. Så kommer det inte vara. Men de vet ändå, det finns en igenkänningens sus om mormor tränger igenom de här 82 decibelen. Det gör papper oftast, för män har mycket mörkare röst. Och barnen kommer ofta väldigt nära den där rösten. Den är väldigt lätt att implementera hos barnen. Så ju mer man pratar nära eller mot magen, desto mer prägling har de. Men inne i den här personen som jag växer i så finns det ett otroligt välbekant miljö och en väldigt trygg bas för mig. Det finns inget annat, nämligen. Och utifrån kommer sedan andra ljud, bilar och motorcyklar och kråkor som kraxar och skrik och alla möjliga saker som kommer utifrån som barnet registrerar med sin hörsel så småningom. Det är inte den trygga basen, utan det är externt, det kommer till mig utifrån. Det spelar ingen roll vad som kommer till mig utifrån, därför att jag har min trygga bas. Och det är det som gör att jag alltid har samma i 42 veckor ungefär. Och jag saknar två saker på min mamma. Det är doften av henne. Den kan jag inte känna. Och jag har inget ansikte på den här människan. Men det kommer. Jag har ju varit förlossningsbarnmorska i massor med år. Och ett tag så tänkte jag så här. Varför hjälper vi till så himla mycket? Nu ska inte jag hjälpa mina mammor överhuvudtaget. Jag ska bara vara. Och i flera år så var jag bara. Och då kunde jag iaktta, vad har kvinnor för mönster med sina nyfödda barn? Vad gör de för någonting när ungen kommer ut? Om de är fria i kroppen och inte fastbända och ryggläge och hela kittet. Jo, det första de gör är att pusta ut. Sen kastar de sig över den här lilla kroppen. Och tittar och vrider och vänder och känner på ryggen. Intuitivt tittar de på det. Sen lyfter de upp dem. Och då har man en unge som har hunnit slå ut med sina armar i sin mororeflex, gapar och ska dra in lite luft och stelnar och är blå. Och det motiverar vilken mamma som helst att lyfta upp en bebis, kan jag säga. Och när de gör det så kommer det här första andetaget. De har ju vätskefyllda lungor och de har ett stort hål i hjärtat när de föds. Och det här hålet i hjärtat har gjort att blodet som inte syrsätts av barnet självt kan smita förbi till den andra hjärthalvan och sticka iväg ut till moderkakan och hämta upp en massa syre. Dubbelt så många blodkroppar röda som man behöver. Och det betyder i sin tur att de har ett högt upptag av syre som är högre i deras blod än i ert blod. För ni är så nära till era egna lungor. Så när de kommer ut kan ju detta absolut inte fortgå. Utan då tar de en indragning till lungorna. Och så lägger de på sina fina bukmuskler och trycker till. Och när det händer så går en väldigt tryckvåg genom hela bålen på barnet. Och i den stunden som detta händer så går det här hålet i hjärtat ihop.
Det är ett litet fönster, kallas det, det ovala fönstret, får ramen ovala. Och så klickar den där lilla mekanismen ihop. Nu kan inte blodet gå fel väg utan måste gå ut och hämta via barnets lungor direkt. För allt blod, allt fostvatten i lungorna trycks och pressas ut direkt i blodomloppet. Så det är inte något som ska upp och ut och sugas. Och även om jag fnyser och hostar och spottar och nyser ganska länge efter förlossningen, så är det inget som sker i den här vägen. Utan funktionen på de här små hopfallna, vätskefyllda lungorna och de här små alveolerna längst ut som gör syrgasutbytet, det sker med ett starkt tryck genom bröstkorgen. Så det är lite att pyssla med när man kommer ut. Under tiden hinner mamman göra sin undersökning, titta. Och är de fria kvinnorna så lyfter de upp sina barn själva. Och tittar på sina barn. Och går undersöker dem. Och tar upp dem i ansiktet. Och sen lägger till så här. Här uppe har ni jättemycket lymfkärl. Och i de här områden så har ni den här alldeles, alldeles specifika kroppsdoften som varje människa har enskilt för sig själv. Nu har jag inte något bra. Och det blir en identitetsfaktor för barnet. Den här doften, den allra första. Ah, där är hon. Och hon gör samma sak på barnet. Och sticker ner näsan i halsgropen där. De har ju ingen hals när de föds. Det är bara som ett huvud på en liten kub liksom. Och det är klart de har en hals. Men... Och så snusar man där och då har det där första ID:t kommit på plats. Och sen är det rassel och konstigheter på förlossningsrummen. Helt onaturliga händelser. Lysrör, metalliska konstiga instrument. Men förr eller senare så slutar det där. Och då får man en chans. Då sitter den där mamman kanske i de bästa världar bra. Tar till sig barnet och försöker lägga till det om det är vaket. Det är inte alla barn efter förlossningen. Och då, om man har sån fruktansvärt tur där och ligger i hennes famn. Då råkar det vara så att här till hit är det 23 centimeter. På alla människor, är inte det konstigt? För det är precis så långt som jag kan se skarpt när jag är nyfödd. Ögat som sinne, alltså det är sämst utvecklat av allt vi har. Det tar jättelång tid för synen att vidgas till den fulla potentialen. Det tar 13 år innan barn ser här. Och sen när man är så gammal som jag börjar bli så här igen. Men när de föds är det så här. Det är som en laserstråle liksom, som kan ta sig. Och det de tittar på förstås i ett ansikte, det är det som rör sig. Ögonen ser något med munnen, för alla pratar med en hela tiden när man är bebis. Och det är så man implementerar språket. Så det som händer är att jag ligger bra här nu, jag plötsligt får suga på någonting. De har aldrig varit hungriga barnen, har ingen aning om vad det är. De har haft ständigt supply, ständigt tillförsel av näring via mammans blod. Och nu sakta men säkert efter några timmar, som tur är, ligger det sekt, äckligt, kletigt fostervatten i magsäcken. Det fyller ut lite så att det inte blir en total chock på en timme bara. Men sen börjar hungern, och det är det bästa drivkraften i världen för att få igång en amning. Att barnet börjar bli hungrigt och argt. Det funkar jättebra. Och det som händer är att de driver och driver och mammorna försöker och försöker. Och så håller man på så här några dygn och så börjar det rinna till för att det finns efterfrågan. Det är precis som marknadsekonomi. Finns det ingen efterfrågan blir det ingen mjölk. Är det mycket efterfrågan blir det massor med mjölk. Det tar ungefär 4-5 dygn innan det kommer något annat än råmjölken som redan ligger där. Som är livsviktig för tarmstarten. Men det tar 2 månader för att etablera en extremt välfungerande amning som man inte ens tänker på. Så det löser man inte på ett sjukhus kan jag säga. Man löser det dessutom mycket bättre i hemmet. Så det tar lång tid och man bör ha rätt förväntningar på saker och ting när man får barn. För de som tror att man börjar amma lite på BB, sen går man hem och sen blev det misslyckat. Då har man inte sökt hjälp alltså. Det tar jättelång tid att etablera en amning och få tillgång och efterfrågan att stämma. Men i detta ögonblick, när jag får suga och lugna ner mig lite grann efter alla de här konstigheterna som har hänt, då kanske jag tittar upp på min mamma. Och hon tittar ju på mig hela tiden de första 26 åren faktiskt. Och det behövs också. Och när jag tittar upp på henne så är hon mitt första ansikte. Och därför är hon det präglade ansiktet. Går aldrig över, går aldrig ur. Alltid där. Så har mammor och barn det. Är det rimligt att papper och barn har samma process, tror ni? Jag skulle säga att en i familjen av 2 har 42 veckors försprång, så det bara visslar om det. Den olikheten godkänner vi inte i Sverige när vi pratar. Men jag håller mig till biologin, så det är inte mycket att prata om. Det har inte hänt så mycket på massa tusen år faktiskt. Det är exakt samma process som pågår nu. Och era hjärnor har inte utvecklats på 25 000 år. Hur känns det? Räcker som det kanske? Herregud.
Så i praktiken i varje förlossningsrum, i varje födelse över hela världen så sker samma saker. Nästan identiskt likadant. Så den här personen nu, som jag har vant med vis här i de här situationerna. Vi har redan lagt en pusselbit. Och det betyder att anknytningen har redan påbörjats för länge sedan. Vad är anknytning? En kvinna sa till mig när hon mötte mig. Jag tyckte det var lite rörande också. Men det är förstås helt knäppt. Hon sa, anknytning, anknytning. Louise Hallin, är det du som pratar så mycket om anknytning? Ja, det verkar vara jätteinne nu. Kan inte berätta lite? Nej, så jag kan nog inte det. Det tar 3 månader att prata med dig om det. Vad är anknytning för någonting? Det är inget annat än repetition. Anknytning handlar om att man dyker upp tillräckligt ofta, tillräckligt nära, tillräckligt mycket och tillräckligt vänligt för att detta barn sakta men säkert ska fånga upp att det här ansiktet, den här människan ska jag lägga på minnet. Så småningom. De första 3 månaderna är bebisarna jätteöppna. De blir inte rädda om någon annan byter blöja. De blir inte rädda om någon annan bär. De blir inte rädda för ljud och människor. De är jätteintresserade. Försöker titta där i sitt lilla laserhål på världen. Och ser inte så mycket. De är väldigt olika redan nu. En pojke som föds, han är... Om han får vara med om lite starka ljud så blir han ganska upphetsad. Typ intresserad. Och om man får starka färger så här i blickfånget, då börjar han gå så. Jätteintensivt. Om en flicka får detsamma, och särskilt om det är överraskande, då avvärjer hon det. Hon vill inte, hon blir orolig av det. Hade de kunnat hunnit lära in det, tror ni? 4 timmar efter förlossningen? Jag tror inte det. De har olika känslighet på huden, olika känslighet i händer, i fingertoppar. De har olika reaktioner på massor med saker. Det finns det rätt mycket skrivet om ni vill hitta det. Så, den här mamman, hon har alltså ett visst försprång biologiskt, och pappor i Sverige idag är jättebra på att vara kända för barnen på ljud och närhet till magen. Men vi är ett väldigt udda land alltså. När man tittar på folket och livet och hur vi driver våra liv och våra traditioner och vad vi har för politik och vad vi har för ekonomi och så, då kan man se i många såna här undersökningar om livsformer över världen att Sverige ligger alltid här uppe, en liten gul egen fläck. Medan större delen av världen härskar här nere någonstans i beteenden. Vi har ju ett extremt, kan vi säga, jämställt läge. Frågar man svenska feminister eller agitatorer så är det ju katastrof i Sverige. Men om ni tittar på resten av världen så har vi kommit väldigt långt i det här. Men det kommer aldrig att leda till att mammor och papper är likadana. Mammor och mammor är ganska lika. Papper och papper är ganska lika. Förutom de individuella skillnaderna naturligtvis som man alltid har. Men det är också viktigt att förstå att det är barnens jättetillgång att ni är olika. Och det behöver man inte ta en politisk strid om. Man behöver bara gå hem till vem som helst och titta hur det har fördelat sig där. Mammor har också en positionering inom barnen som är väldigt speciell. Mammor är... Ja, i den freudianska läran bland annat så kan man säga att mammor är det bästa som händer barnet och den absolut dödligt farligaste människan i en och samma person. För spädbarnet så är det så att när de blir hungriga till exempel och börjar leta efter möjligheter att få bort den här otroligt stora obehagliga känslan som de har inombords utan att ha en aning om vad det är. Då är, om mamman kommer, om det är en liksom jättecool treföder, ska säga ja, vänta lite, jag kommer nu, mamma. Hon gör sitt klart innan hon går fram till den här skrikiga bebisen som håller på att jobba upp sig och nu förstår att han är precis på dödens kant och kommer att avlida vilket ögonblick som helst. Och så tar hon upp den här ungen och fram med ett bröst och så pratar hon vidare i telefon kanske, vad vet jag. Då är det liksom barnet, för barnet här en obegriplig upplevelse. Fasansfull upplevelse. Den är driftsorienterad. Jag måste fram till något. Jag måste ha mat. Det tänker inte barnet. Men... Ja, precis. Och i den här tidiga tiden för barnet så är det här en sån uppfyllande upplevelse så att det är i varje fiber av barnet. Min mamma som kommer här nu och tror att hon kan bli min bästa vän igen, hur som helst. Hon är den farligaste människan i mitt liv. Alltså det är hat, förstår man. Det är på brinnande raserinivå. Det är sån här dö! Just då i alla fall. Men nu börjar det rinna något. Men jag är väldigt sårad och ledsen och hemskt arg och jag ska flytta hemifrån. Och nu, men nu kommer det lite mer, känner jag här.
det kommer en, och nu blir det varmt, det där konstiga varma bara, som bara sprider sig överallt. Och konstigt med musklerna, för de blir bara jättekonstiga. Ja. Men jag är i alla fall arg på henne. Ja. Och sen plötsligt så glider bröstvårtan i munnen och så rinner av överskottet och så somnar nog jag lite. Hållen, vaggad, mätt. Det kallar Freud för ett oceaniskt tillstånd som vi människor strävar oavbrutet att återuppleva någon gång. Var tionde år kanske, vad vet jag, att ni får vara med om detta. Och det får den här bebisen då. Och då är min mamma, alltså det är jordens salt. Hon är den bästa. Hon är den viktigaste. Hon är min käraste. Hon får alltid vara med mig. Så tänk er att ha en sån kärleksrelation där ni ungefär 10 gånger om dagen åker ut och in i någons hjärta på detta vis. Och är en sån dödlig varelse och en sån underbar varelse. Det är lite körigt för bebisar faktiskt. Men så behåller vi delvis också upplevelsen av mödrarna. De allmaktsfullkomliga mödrarna. De sätter man sig inte på i första taget. Och när de säger, då är det på ett speciellt sätt. Och när de är arga, då backar de flesta barn. Och män, höll jag på att säga, och världen. För då är det läskigt. Om hon är glad, då är hela huset på något sätt ljust. Och är hon förbannad så är man lite rädd. Alltså är hon tyst och mulen, då tassar man. Så får vi se vilket håll det går åt. Om pappan är arg, ja. Då kan han gå ut i garaget, brukar inte han säga till mig. Så löser det sig. Så potent är man inte om man inte är en våldsmänniska. Mammors plats i världen, alltså, de är ultrainfiltrerade i barnen genom graviditeterna och den första tiden. Är det bra eller dåligt? Det är bara olika. Om ingen mamma fanns och pappa var där, fantastiskt, det går jättebra. Men det är något annat. Man kan inte sudda ut en graviditet, det går inte. Men det oceaniska tillståndet tycker jag ni ska fortsätta att leta efter. Svenska papper är unika, jag vill verkligen understryka det. Människor åker hit ibland och tittar på er. När ni drar barnvagnar och bär på portföljer och ringer samtidigt och, inte vet jag, hunden har ni säkert med. Ni har ju hund nu för tiden allihopa. En unge, 3 unga, 4 unga och hund. Hur kan ni tänka så? Det går över mitt förstånd, men jag är ju snart 70 år. I anknytningsprocessen så börjar de första 3 månaderna med att bebisen är väldigt orädd och intresserad och oförskräckt och tittar och är nyfiken. Hör bra, reagerar på omgivningen. Härmar intuitivt saker. Jag vet inte hur många bebisar jag hållit upp på förlossningen. Jag skäms ju nu i efterhand, för de skulle ju aldrig varit i min famn, den ungen. Och gjort så här. Nej. Nej. Det tar 1 till 3 minuter så börjar ungen göra likadant. Så tro inte att de inte kan saker och ting. Och synen, som jag sagt var. Man kan faktiskt inte cykla förrän man är 13 år. Tänk på det. För de ser inte det här som är. Man får tänka på det. De är väldigt intresserade av språket. Intonation och växelverkan börjar komma efter några månader. Det är roligt med en 7 månaders bebis. Så väntar de medan den vuxna pratar. Sen säger de sitt, helt enkelt. De förstår den här växelverkan och de lyssnar på tonfallen och de lär sig individerna kopplat till olika röster. Kvinnor använder ungefär 25 000 ord om dagen och män använder 12 000. Det skulle platsa på min pappa. 12. Hälften med andra ord. Kan det ha någon effekt på ungarna, tror ni? Den som säger nej får gå ut. Det har det naturligtvis. Vad gör de här kvinnorna? Från första sekunden när de har träffat sin unge så pratar de med den. En 3 månaders bebis hemma hos en kvinna. Den kvinnan kan säga till mig på blodigt allvar. Ja, idag har vi pratat om det här. Och nu ska vi göra det här. Det tyckte han var roligt. Och vi ska göra det här. Alltså det är en ständig dialog. Alltså. Bebisen gör väl så gott den kan där. Och grimaserar på rätt tillfälle och sånt. Inte vet jag vad de hittar på. Men de slocknar kanske bara mitt i. Men inte oartiga för det. Men männens ord då? Ja, det är för språkutvecklingen hos barnen är beroende av inputen. Och det måste faktiskt ske. Verkligen i allra högsta grad före 7 års ålder. Efter 11 kan man inte lära sig att prata ett språk. Alltså man kan lära sig intellektuellt, sen kan man lära sig annat. Till 11 års ålder kan man gå över till annat språk utan att bryta. Men inte efter det.
Och har man aldrig pratat i hela sitt liv, då kan man inte lära sig att prata efter 11 års ålder. Det är inte så många individer som man kan ha studerat det på, men det har funnits. Så att det här med språket är liksom någonting som ni inte kan ha för mycket av. Och eftersom män och kvinnor nästan alltid blir attraherade av sin totala motsats, vilket är återigen enormt produktivt, och dessutom så gör ni inte misstaget att försöka få barn med er bror. Man försöker hålla sig så långt från dem som möjligt. Genetiskt sett så vill vi träffa människor som är jättelångt borta från våra stammar. Det är superviktigt. Och i större samhällen är det inte så stora problem. Man blir helt enkelt inte attraherad av sina bröder. Det är fattas bara. Man har haft dem omkring sig ett helt liv. Men den här mannen man har valt och den här kvinnan man har valt, de är ofta väldigt, väldigt, väldigt olika. Så har man en väldigt pratglad man, så har man oftast en lite mer tranquil och tyst dam vid sin sida. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Men oavsett vad ni har för läggning och för personlighet, prata alltid med era barn. Prata hela tiden med era barn. Bekräfta barnen när de säger, titta pappa, inte brandbil. Ja. Då kan man fortsätta spinna på brandbilen istället för att bara säga ja. Men alla gör inte det i familjen. Så, och alla behöver inte göra samma sak. Utan tystnaden är också viktig för barn att lära sig att vara tillsammans med annan i tystnad. Det är också jätteviktigt för barn. Men det är personligheten hos de här föräldrarna som kommer att styra vem som gör vad i det där. Och när det gäller språket, jag gjorde en studie för det här med språket. Det handlar egentligen om bajs, men det blev språket. Det är inte samma sak. Jag tittade på en byta blöja situation med mammor och byta blöja situation med papper. Och det var ju, till slut blev jag nästan uttråkad. Mammor tar upp en bebis, känner lukten av bajset. Nu ska vi byta blöja. Projekt. Och då har de hängt upp mobiler och prylar där ovanför skötbordet. Och det är såna här vadderade kuddar och grejer de ligger på. Och mamman går till verket och så vet du vad. Nu ska vi och killar på magen och nu tar vi tårna så här. Barnen börjar redan sin rotation för att ta sig ur den här situationen. Och mamman, åh nej, jag tittar där, ett flygplan. Och så håller de på. Till slut, inte utmattade, men lite så. Okej, det är körigt. Det går, vi hänger honom över handfatet. Då kan han i alla fall inte smita. Så tvättar vi rumpan där. Och så får han sätta på sig blöjan stående. Ja, det gick ju bra. De pratar oavbrutet nästan allihopa. Och sen männen. Han har bajsat. Okej, han har bajsat. Det säger inte pappan. Han, inte på de här filmerna. Utan han går fram till barnet och förstår sin uppgift. Lyfter upp barnet, lägger ner barnet. Barnet ligger så här. Och han tar av kläderna och blöjan. Hänger ungen på armen, tvättar rumpan. Sätter på en blöja, sätter ner barnet och säger. Det var det. Allihopa. Det var ju helt bisarrt. Är det bra eller dåligt? Olika. Bra! Gud, ni är sån här publik. Gud, vad bra. Tänk på det. Vad du gör konstigt och annorlunda, älskling. Vad bra det. Min enda farhåga för män i det här landet, vet ni vad det är? Det är att ni gör som tjejerna. Att ni inte tar er plats. Att ni inte bestämmer själva hur man byter en blöja och bara skickar ut resten av familjen när ni gör det. Och liksom, så länge barnet lever, växer och förefaller vara någorlunda rimligt omhändertagen, så räcker det. Men ert sätt ska inte vara en avgjutning av kvinnornas sätt. Alla barn vet det här. När de är 2,5 år så bara dissar de morsorna så här. Nu är det min pappa som gäller. Varför är det? Tvååringarna suktar efter män. Mest sin egen pappa. Varför det? Jo, vill den här ungen, 2,5 år gammal, kaxig och rolig, ha morakniven i 2 minuter. Så får han det. Med vissa kön. Med andra kön är det bara, vill du ha en glass? Nu kan mamma och du titta. Hela tiden. Klättra i äppelträdet. Ja, man kan ramla ner. Det finns gips, tänker pappa. Ja, nu ska vi vada på spången över vattnet här. Man kan bara bli blöt. Jag fångar upp honom innan han når havet. Alltså, ärligt talat. Ni är så olika och det är så bra för barnen. Det är så roligt för både pojkarna och flickorna att hitta den där gubben som de får vara med. Hur många 2,5-åringar får vara med sina papper på dagarna? Ni behöver inte svara. Jag är orolig för männens enda del av det i det hela. För att ni har verkligen blivit insläppta i en underbar värld. Men den är onaturlig också.
Hur komfortabla? Hur många var 100% komfortabla av er män inne på ett förlossningsrum? En. Fler än någonsin faktiskt. I alla andra däggdjur, vi är ett däggdjur. Kanske en nyhet för någon. Vi är ett däggdjur. Vi föder levande ungar. I alla andra däggdjurssammanhang, vargen är farligt nära förlossningsplatsen, hannen. Men i övrigt är de inte ens i närheten, i samma djungel en gång, när ungarna kommer. Och kan man dra någon slutsats av det? Nej, det behöver man inte göra. Men man kan säga, hur är det för dig att vara på förlossningsrummet? När jag var förlossningsbarnmorska sa jag så här, du får vara med, vill du vara med? Alltså, vad har ni för val? Nej, vet du vad, älskling, jag tänkte så här, inte den här gången. Nej. Skilsmässa bara. Ni får inte eget. Ni får inget eget. Vi tokar på att ni ska behöva lyda kvinnornas värderingsvärdar. Om ni nu ändå har modet att ge er in där. Och kunna säga så här. Ja, om inte jag får gå två varv runt det här sjukhuset så blir jag galen. Ja, men gör det, älskling. För att hon är förberedd på det. Men den platsen måste man ju ta själv. Det kan ju inte liksom, tjejerna är glada att ni är med. En gång så fick jag ta emot en afrikansk delegation som kom in. Det var ungefär 13 personer. Och de hade alla de här fantastiska kläderna. Man blev bara så här, wow. Och så rörde de sig nästan som ett sånt här guppistim samtidigt. Och så ville de bara, baby. Och liksom, okej, här, ett rum. Gå in, bara alla 13 in. Någonstans i mitten fanns det någon som höll på att föda barn. Förstod vi. Men ingen visste det riktigt. Först de höll upp barnet och jublade där inne. Jag kan säga att jag gjorde ingenting för det. Då tänkte jag så här, inte frågade de mig någonting. De visste vad de ville. De hade fått höra att man skulle tydligen åka in här på det här konstiga Danderydet. Vi vet inte vad det är. Det kanske är sådana rum där, tänkte de. Och efter 6 timmar så drog de bara. Det var en otroligt sparsmakad journal som jag förde. Jättetjock och vit bebis. De är ju det när de föds. De mörka barnen blir mörka efter ett tag. Ja, ta er en plats. Bestäm själva. Vill jag det här? Kan jag det här? Stå ut med det här? Kan inte du komma hem sen och berätta hur det var? Jag träffade en kvinna här alldeles nyligen som hade bestämt tidigt för sitt andra barn att hon skulle inte ha mannen med. För de två var det allra viktigaste att det första barnet var omhändertaget av pappan när mamman försvann. För hon försvann vanligtvis aldrig annars. Och de satsade på det. Hur mycket hon fick utstå av trakasserier nästan skulle jag säga. Vad är du för konstig människa? Jag är min svärmor mer. Ännu konstigare tyckte de. Ja. Efter 2-3 månader så kommer ett mer socialt stärkt beteende hos barnet. Kommer det medvetet riktade leendet. Bara för att just min pappa kommer. Och min mamma. Då får de särskilda smilet. Då är det klippt för er del. Då startar den stora djupa kärleksrelationen med barnet. Alltså då kommer belöningen. Det var värt allt. Vi sitter ihop för resten av livet. Jag kommer aldrig att svika dig, kan man ju få för sig att tänka. Och det är bra saker att tänka. Det är en belöning och en mening med föräldraskapet. Och ja, barnen är fortfarande tillåtande mot andra. Men de hör ihop med de här särskilda i familjen. Om till exempel, men de kan ha flera anknytningsrelationer. De kan inte, behöver inte bara ha en mamma och en pappa. Eller en mamma och en mamma och en pappa och en pappa. Och några syskon och en papegoja. De kan ha en större grupp som anknytningsmänniskor. Bara de träffar dem tillräckligt mycket. Och har täta, nära, intima relationer med dem. Så att de förstår tillhörigheten. Så är det ju många kulturer. Afrikanska kulturer. Alla tar hand om barnen. Men det är, man tänker på barnens kompetens när de föds i det här läget. Och är mellan... Under 1 år så tänker man att de är väl bara en bunt reflexer i största allmänhet. Och har ont i magen när de ler. Det tycker jag är en sån rolig förklaring. Jag ler inte när jag har ont i magen, kan jag säga. Men de här små barnen, inte ens de allra minsta första 0-3 månader, är liksom ett dugg reflexmässigt styrda. De är inte omoraliska, omedvetna, oförstående och omogna. De kan massor med saker och har ett mentalt tillstånd redan där de kan förstå saker som är mycket, mycket stora och svåra saker. Jag kommer tillbaka till det om en stund. När man kommer till 3-7 månader så har man den här särskilda relationen väldigt etablerad med mamma och pappa som det vanligtvis är. Accepterar fortfarande andra väldigt bra men fäster väldigt mycket stor vikt vid anknytningspersoner generellt. Alla vi har släppt in, syskon och morfar och vovven och alla som hela tiden dyker upp. Syskon tål de vad som helst av. Pang bara så får man en brandbil i pannan.
Men det var min bror. Går ni på banken, det finns 300 pensionärer och en unge, då hittar de den ungen. Och ser en direkt barn, sin egen sort hittar de omedelbart. Verkligen. Men under den här fasen så börjar de att 3-7 börjar näst, alltså ni måste tänka så här, vad är normalt? Normala spannet för barn är att de kan gå när de är 12 månader eller 18 månader. De kan sitta när de är 5 månader eller 9 månader. Det finns vissa spann, men det går inte att säga sitt inte unga när den är 6 månader så måste vi söka upp någon ADHD-mottagning. Jag kan inte prata om ADHD, blir jag tokig. Tro inte på alla ADHD-diagnoser. Ja, det är väldigt få människor som har ADHD, men det finns otroligt mycket oroliga barn i Sverige. Oroliga, aggressiva barn finns det. Men det ska vi prata om sen. Kanske, om jag kommer ihåg det. Ja, här börjar de i alla fall sitta för egen räkning. Jag vet inte om ni kan förstå storheten i det här och det här. Alltså för barnet är perspektivbilden så otroligt annorlunda när de sitter med egen kraft och tittar sig runt. Först är det någon fet liten budda som man hjälper till och pallar upp på något sätt. Och sen sakta men säkert så kommer ryggstyrseln och så. Allting är programmerat, allting är genetiskt. Man tar inte så här förrän man tar så här. De har reflexer i och för sig, de kan svälja, de griper och de håller på och de sparkar med och går, har gångreflexer och så. Men de har en utveckling som är helt programstyrd och det ena sker alltid i rätt ordning efter det andra. Och att komma upp så här är en enorm förändring för dem. Och det väcker också en stor oro hos barnen. Alltså, vad är det här? Jag är en kroppsdel på mina föräldrar. Hur kan jag plötsligt sitta här omgiven av bara luft? Det är mycket obehagligt. Och vad, det som ni gör när ni blir oroliga, det gör barnen förstås. Jag blir orolig, jag känner inte igen mig. Jag regrederar, backar tillbaka till gamla system där jag känt mig trygg. Och då blir man mer beroende, man ropar mer, man kräver mer, man klänger mer. Och då känns det lite bättre. Så att jag får vänja mig lite vid den här nya, stora, fantastiska som händer. I 8-12 månaders åldern så är det plötsligt andra människor, ganska otäcka, glasögontanter, det värsta man kan tänka sig, som bara kommer in på så här. Så från att vara den här frimodiga, tjocka, feta, glada, vem som helst får bära, så blir barnen blyga, gömmer sig för får inte titta på mig, det är läskigt, jag strejkar, jag vill inte, bara somliga får bära, annars inte. Så då vill man helst sitta på den trygga basen hela tiden, om man kan få göra det. Och sitta in till och känna, det är det viktigaste för barnen här. Men för nu har barnen gjort en väldigt stor upptäckt, ännu större än att sitta. De kan förflytta sig nu, nu kan de börja krypa. Allting som rör barnet i en riktning kallas för att krypa. Det spelar ingen roll om de rullar eller drar sig eller vad de gör. Kryper på ena höften, de har mycket fyr för sig. Och det här är en jättekänslig period i barnets liv. Alltså, om ni föräldrar sitter i köket och tar en kopp kaffe och så är bebisen runt om och glider ner från knät och duttar på där på golvet och plötsligt får för sig att krypa ut i hallen. Alltså ni kan inte förstå. Det är som att gå till Australien för den här bebisen. Så kommer barnet ut i det här rummet där de har varit 1000 gånger men aldrig själva. Och då får de den här hisnande upplevelsen av alla är borta. Jag är övergiven. Det är det som väcker anknytningens mekanismer. Ingenting annat. Och vad gör barnet då? Direkt lockar de. Skriker, gråter, kommer krypande, hasar upp, tar in dem. Ja, känns lite bättre här faktiskt, alltid. Om man får tag i lite hår. Och så sitter jag där på armen och jag hulkar kanske lite grann och föräldrarna har ju hört vad det, att det handlar om någonting så de är ju i sin tröströst. De kacklar på det. Och då känns det bättre. För det här har vi gjort många gånger. För det kom ett bi en dag och sen, så var det någon som tände en lampa en gång. Alltså vi har blivit mycket rädda under våra hiskliga 8 månaders livföring. Av det som vuxna vanligtvis inte tycker är så farligt. Och när de då har lockat, blir observerade, blir indragna, så lugnar det sig. Så redan efter några minuter bara för en del barn som är lite frimodiga, då vill man ändå kolla lite på hallen. Det var inte så dumt här ute. En ocean av golv. Alltså. Igen, fast lite mer avvaktande. Kan ni följa med kanske? Ja. 2 veckor senare så forsar de ut bara. Spädbarn har en intressant uppfattning som man hoppas att de ska växa ifrån, annars så blir det olidligt. Och det är att de är jordens mitt.
Punkt. Att de styr hela världen och att de är centrum för allt. Så om nu centrum som sitter i mammas och pappas knä här och fikar kryper ut i hallen, så har centrum av jorden flyttat till hallen. Det betyder att barnets världsbild är att ni vuxna har lämnat barnet. Inte att barnet har krypit därifrån. Förstår ni? Ja, dumma mamma och pappa. Och det där sitter i ganska många år faktiskt. Sen har vi tagit ur dem denna utomordentligt udda idé. Att de är centrum av jorden. Ja, men i den här separationssituationen mellan föräldrarna och barnet så växer de jättemycket. Barnets personlighet, vi pratar väldigt lite om det i Sverige, men det är väldigt genetiskt. Alltså jag är säker på att ni kan tänka på att se på era barn och andras barn och de gamla bakom dem, föräldrarna bakom dem och de gamla bakom dem. Men gud vad han är lik sin morfar. Han går som sin morfar. Vi har väldigt stora personlighetsdrag med oss genetiskt. Vi tror, men vi pratar inte om det i nutid så mycket tycker jag, alldeles för lite. För vi tänker liksom att varje barn är som ett nytt ark. Liksom. Men de har ju massor med bagage med sig från baktiden i sitt liv och sitt genetiska liv och föräldrarnas liv och föräldrarnas föräldrars liv. Så att de är väldigt olika barn. Och det normala barnet är som en jättelik, ett jättelik spann. Här har vi en sån här robust unge, bara fet och stark och på och amma och man vet vad han vill och sover, till och med sjöblöt i huvudet när han sover, för att han sover liksom så här. Ja. Och tydlig med allt. Och här borta har man en liksom fjärilslätt liten sak. De är rädd för allting, prövar 10 gånger längre. Men sakta kommer också dit förr eller senare. Och kräver en betydligt delikatare hantering. Så man kan inte säga barn är, kan man inte säga. Barn är otroligt olika. Och ändå i det normala spannet i sin utveckling om de rör sig framåt. Gustav Gredbeck är en professor i Uppsala som har studerat utvecklingspsykologi hos barn med väldigt små. Han har tittat på barn från 4 månader till 1 år. Och då vill han undersöka, svår att undersöka, moral, planeringsförmåga och föräldraledighetseffekter på barn. Ja, hur gör man det med 4 månader, tänker man. Men han var genial, verkligen killen. En myt till exempel är att barn i förskoleålder saknar moralisk bedömningsförmåga. De är bara sluggers, de bara kör på liksom. Men så är det inte. Man sätter en EEG-hetta på en liten bebis. Har ni sett de här tråd med bara 1000 monitor, små mottagare där? Så kan man mäta hjärnaktiviteten. Och hur bakre hjärnan reagerar väldigt mycket på rätt och fel och vad som kan vara farligt och inte farligt och så hos barn. Och då kunde man se det att de kunde visa, det var väldigt spännande. De visar en väldigt simpel animerad film av former. Ett svart berg, en grön botten och sen fanns det något, en form, en cirkel eller en fyrkant som kämpade för att komma upp för det här berget. Och ramla ner hela tiden och så kämpa en gång till. Och titta, de sa så här, vad så roligt det. Och nära förstås. Och det kanske det här klotet gjorde 3 gånger. Och gick inte, ramlade hela tiden ner. Sen kom den fyrkanten fram mot klotet. Och när klotet började sin sista resa så hjälpte fyrkanten till. Då gjorde bebisarna så här. Och så kunde de se här på hjärnaktiviteten att de var ytterst tillfreds med kvadraten. Och sen gjorde de en omvänd situation för att vara på säkra sidan. Då var klotet uppe på. Och så kom den en triangel, tror jag. En okänd form. Och klotet är här på berget och det är bra. Sen kommer den här triangeln. Lite plötsligt och lite aggressivt. Och plötsligt knuffar han ner klotet. Då gjorde bebisarna så här. Oh! Alltså de har moral och etik. Och rättvist och orättvist. Jag lovar det. Planeringsförmåga, det visar sig. Barn kan inte planera, säger man. De har bara impulser, återigen. Men när de är 14 år gamla så kan de tidigt i handlingar i en lek, alldeles egen lek kan det vara, planera för ett nästeskede. Därför att de har ett mål med det här objektet de leker med, vad det nu är för någonting. Så då kan de bädda för att det ska komma dit där barnet vill att det ska hända saker. Och det är inget annat än planering. I stunden förstås, inte någon långsiktig och inte med överblick. Men de kan ha överblick i stunden, här och nu situationer klarar de jättebra.
Är mamma bäst för bebisar när de är nyfödda? Då mätte man känslouttryck och ögonlocksrörelser och ansiktsuttryck hos barnen. Och de undvek skickligt att svara inte på denna fråga. Det hade de väl blivit av med alla sina anslag på den här forskningsinstitutionen om de hade sagt, jo det tror vi faktiskt att mamman ska vara mest med barnet i början. Utan istället så lyckades de visa att, i den här forskningen att barn blir bättre rustade i livet med en ökad förståelse för omvärlden om båda föräldrarna är tillsammans med barnet. Men de kunde inte visa någonting på enskildheten. Och är barn bättre ute för mammor? Eller, man kan inte se det som en barnvaktssituation när man är under ett år. Utan det handlar om anknytningsgrunden väldigt mycket. England gjorde en studie på papper som var hemma med småbarn. Ja, de blev deprimerade. Vad tänker ni om det? Kvinnor som har fött barn och ammat kort eller ammar överhuvudtaget, de har ett särskilt hormon som skapar en monotonitolerans hos dem. Vet ni vad det betyder? Allt boring kan börja om igen. Och igen, och igen, och igen, och igen, och igen, och igen igen. Det var inte pappors bästa gren. När de hade gjort hela pliktstuket och köksgolvet var skuret och klart, så kom de där barnen in igen från utifrån. Skita ner och spillde mat och kräktes lite här och där. Och det var väldigt störande och jobbigt för dem. Och det är intressant tycker jag. Det är en intressant studie. Därför att många studier av hjärnans funktioner visar att män har en väldigt rätlinje, målinriktad aktivitet i hjärnan. Vilket är en strålande jägarhjärna. Nu behöver ju inte vi jaga på Konsum längre. Men hjärnan har inte ändrat sig. Det har jag också studerat. En förälder tar med sig två barn till Konsum. Eller ICA. Ja, inte gör ni samma sak i alla fall. Det kan jag säga. Mammor hämtar småvagnar, lullar in folk och du hämtar mjölk och sköter hela det här. Liksom regisserar ända fram till kassan att inget barn blir ledset eller orättvist behandlat. Jag har fel vagn eller så. Ingen vimpel på. Nu vill jag hämta mjölken. Ja, men du vet du vad? Då kan du, nu ska du och jag hämta havregryn. Nu går vi hitåt. De flesta papper som var med i den studien, de bara gick in och handla. Sen tänkte de lite... Var är barnen? Jag älskar det. Det är ju fantastiskt. Och vad gjorde barnen till papporna? Rymde de? Stack de iväg? Var de ute bland bilarna? Sket de i allting? Nej! De gick och satte sig vid godis och tidningshylla med raka ben. Läste och åt bara. För de visste att de måste sitta still. Annars hittade inte han dem. Det är gulligt. Ni skulle ljuga till mig om ni sa att jag aldrig hört talas om något så konstigt. Ja, ta aldrig mer barn till ett snabbköp. Det är ju helt vidrigt. Hur kan ni göra det överhuvudtaget? Man förstår ingenting. Ja, nu ska vi se här. Det som den där forskningen också visar var att avbrott av amning för sakens skull, för att någon ska börja jobba när bebisen är 8 månader mamman, det är väldigt allvarlig separation för barnen. Det avråder man absolut ifrån. Och längre separationer, att resa ifrån barnet i den här åldern. Också negativt för barnet. Mm. Ettåringen är en mycket intressant unge. Jag ska ta lite kort bara det sista när de är fullbordade. Men 1, 1,5. Det är en barbar. Alltså. De är otroligt starka. De är våldsamma. De är extremt narcissistiska och egotrippade. Och har absolut ingen medkänsla med sin omgivning. Annat än när det passar dem. Kommer de fram till en sandlåda och då tar de en bil från en pojke. Och börjar han storskjuta så är det bonus bara. De är väldigt förtjusta i sin egen kraft. De drar fram och vill sitt. Och de är oerhört intoleranta till att någon försöker stoppa dem. Det tål de inte bara. Har ni haft en sån ettåring kanske? Ja, men det går ju över som allt. Ettåringarna repeterar allt de hör. Ord och ljud och... Nu kastar jag maten på golvet och så ser jag vad mamma säger. Ja! Och sen gör jag en gång till. Ja! Och den här mamman verkar jättekonstig för hon låter honom göra det 4 gånger kanske. Ja! Och nästa dag. Ja! Nästa dag. Ett par månader. De upprepar allt som de har lärt sig. De känner igen sig. De älskar det här. Får de syn på sig själva i spegeln så börjar de faktiskt känna igen sig. De kan komma ihåg. Nu gå och hämta nallen. Var är nallen? Går de hämta nallen. De kommer ihåg var han låg någonstans. Det är ju fantastisk, enorm utveckling hos barnet. De gillar kvällsrutiner i det här laget. Och de visar på vad de vill och de kan peka och dra i vuxna och ta med dem och sådär. Även om antalet ord är väldigt få. Och de kan upplevas provocerande.
när de gjorde det där matkastet 50 gången. Fast det är tack vare er som de kan göra det 50 gången. Inte de själva. De är inte orienterade mot att liksom, hetsa upp er. De är omogna, de är okunniga, de är oerfarna. De kan inte styra det där. Och ni vill att de ska lära sig de där sakerna. Så att ni får bara helt enkelt begränsa deras möjligheter att driva er från vettet. Och det är ni som måste göra det. Man kan mycket väl bli arg på barn. Det är inga som helst problem. Så länge det är tillfälligt, inte består och man blir försonas. Att man försonas. Försoning handlar bara om en enda sak. Jag tar på mig min del av konflikten. Jag är ledsen att jag sa så till dig. Jag är förtvivlad för att vi hamnade i det här, älskling. Förlåt mamma för att jag var så arg på rösten. Alla de sakerna, och så börjar känslorna komma igen. Det här gäller inte bara barn, det gäller alla människor i hela liv. Om man inte tar på sig sin del i en konflikt så får man aldrig försoning. Ja, förlåt det. Det gills inte, kan jag säga. Utan det är inget ord, försoning. Det är en handling. Och så fort känslorna kommer igång så kommer också kärleken tillbaka och så kan vi enas återigen. Att inte ha konflikter är en otänkbar situation. Det finns ingen enda människa som kan leva ett konfliktfritt liv. Även om de låser in sig så är de bara förbannade på sig själva hela tiden. Så man kan, jag har en dotter som har en 1,5-åring. Ibland när jag kommer ut i hallen där så hör jag hur de två på riktigt grälar. Nej, jag tänker inte låta dig. Ta, skriker han tillbaka. Han är skitförbannad. Ja. Du säger inte så till mig en gång till, sa hon häromdagen. Ta. Sa hon en gång till, förstås. Pappan i den där familjen, jag bara säger så här. På riktigt, de grälar. Det är roligt. Man ska inte ge barn val. På många år, upp till 8-årsåldern nästan, innan de kan göra adekvata val. De kan inte överblicka konsekvenser. Och ni är en generation föräldrar som frågar ihjäl era barn. Vad vill du ha för kläder? Alltså jag fick en sån mardrömsupplevelse på ICA på Östermalm en dag. Kom in en mamma med alla jackorna på armen. Urtrötta ungar. 5:30 vänder de sig till sina barn, minsta säkert 2 år. Vad vill ni ha till middag, barnen? Jag tänkte, jag måste gå hem idag. Jag måste gå med henne. Så håller de här barnen och hjälper henne med maten. Jag tänkte hon var säkert uppgiven och dödstrött så hon bara inte visste riktigt vad hon gjorde där. Men alltså, frågan till era ungar. Mitt sista barn var jag ganska bra utbildad på barn. Inte helt och hållet, men ganska bra. Han var ju helt galen unge, en pojke. Och han var så stark. Så jag brukar säga till honom så här. Nu tycker jag fråga en sak. Vill du ha en glass? Eller skulle du kanske vilja ha en liten glass? Jag har en glass. Bra. Barnen tittar så här. Vad vill jag ha till mat? Vad vill jag ha till mat? Köttbullar. Och du vet, han är så rolig, förstår den här killen. För han vill bara ha köttbullar. Han har skannat sin morsa. Vad går ni igång på? Vad funkar? Kan jag säga att jag vill ha godis? Nej. Kan jag säga att jag vill ha bara filmjölk i förväg? Nej. Så här, köttbullar. Ja. Alltså vill jag ha köttbullar. Fråga inte era barn. Fråga inte. Sluta fråga. Särskilt när ni underkänner svaren. Det är ju också helt bizarrt. Ja. Anknytning är vår känsla av trygghet. Det resulterar i nyfiket utforskande av världen. Om jag har gott anknytning, då vill jag undersöka världen. Nyfikenhet är beroende på att man är trygg. Om man är otrygg så undrar man ingenting. Man vill inte undersöka någonting. Man vill inte träffa någonting. Man vill bara överleva. Så ni har ett jätteansvar för att ungarna ska vilja utforska livet och världen omkring sig. Och mönstret i de tidigare relationerna som jag pratade med om. De sitter där de sitter. Farbror John Bowlby vill jag bara nämna anknytningsforskning. Han satte det på papper ihop med... Han var en så här otroligt varm, kärleksfull psykoanalytiker från England. Superbrittisk, man säger. Impulsiv och rolig och så. Och hatad administration. Men han hade tur för han träffade Mary Ainsworth som var en amerikanska som var sorgsen, nyskild och flyttade till England från USA. Hon var kartotekens drottning istället. Hon bara förde allt på papper och såg till att det blev godkänd forskning. Så tillsammans var de otroligt fruktbara där, jobbade 20-25 år tillsammans. Och han har skrivit ner anknytningsteorin, den har ju alltid funnits, det är ju inte som att det är något nytt. Han fick ett uppdrag efter andra världskriget att åka runt och intervjua föräldralösa barn i Europa.
Och han var så sorgsen. Han sa att det var fruktansvärt. Men de här barnen har varit med om saker som vi inte ens kan räkna ut fast vi tänker på hemska saker. Och när han ställde frågan vad de mest av allt saknade så var det mamma och pappa. Att de inte hade ätit, att de hade blivit utnyttjade, att de, ja, de var våld. Man förstår liksom inte ens en gång. Det går inte att förstå vad de har varit med. Och han jobbade mycket med väldigt aggressiva unga män också en period på ett hem. För han ville så gärna förstå varför de var så fruktansvärt arga. Så att de var våldsamma och missbrukande och kriminella och skadegörare. Trakasserade sin omgivning, förföljde människor, plågade djur. De var precis som alla andra barn, men de hade haft ett helvete som små. 9% av barnen i Sverige har det dåligt när de växer upp. Och det sätter starka spår hos dem. Men det är en fantastisk summa i ett land att 95%, eller 80%, 90%, nu kan jag inte ens räkna. Att det är en sån stor grupp som har det bra, säger jag väl då istället. Men de där barnen kostar samhället fruktansvärda pengar. Dels deras skadegörelse, dels deras självskadebeteenden, dels deras fängelsevistelse, deras sjukvårdsupplevelse, sina behandlingar, sina terapier. Och då var det ett par modiga civilekonomer som satte sig ner och räknade ut vad de ungarna kostade och blev ju omedelbart av min bransch bemötta med att det här är omoraliskt att sätta en prislapp på de stackars barnen. Men det visade sig att rehabilitering från början till slut av ett av sådana barnen, av de här barnen, kostade bara 2,2% av vad de kostade samhället i övrigt. Någon liten politiker här? Nej, ni är aldrig här. Ni som är politiker. Men jag ringer dem i alla fall. De är så trötta på mig. De hatar mig. Statsfeministernas värsta fiende, det är jag. Jag är stolt över det faktiskt. Jag satte på mitt CV. Ja, optimalt föräldraskap bottnar i två saker. Kärlek, närvaro. De största. De viktigaste. Var där lite till och så kärlek samtidigt. Det är väldigt viktigt. I föräldraskapet så gör man gör ett bra val och man bestämmer sig för att vara i en normal hierarki. Här i Sverige är verkligen handikappat. Vi försöker låtsas i Sverige att hierarki ligger ner. Det gör man inte i något annat land och inte i någon annan djungel kan jag meddela. Utan det finns starka som leder och så finns det de som är vanliga som följer. Man behöver inte ens vara svag för att följa. Och det lever barnen i hela tiden. Men de är inne i system som kallar det sig för demokratiska system. Därför är alla barn och människor lika mycket värda. Alla barnen ska alltid få vara med. Och så fort fröknarna vänder ryggen till så inordnar sig den lodrätta normala hierarkin omedelbart. Och då vet alla barn vilka som är starkast. Alla vet. Några leder, resten följer. Det är inget problem för barnen. Men det är problem för den här offentliga idén om ett samhälle utan hierarkier. Det samhället har på sjukhusen där jag har jobbat mycket lett till att chefen ser sina närmsta två medarbetare, inget annat. Det har lett till, jag kommer från en jättegammal organisation inom sjukvården, typ militär. Då var det rent. När patienterna fick mat så låg det i magen hos dem. Det var inte en bricka som åkte ut. Idag är det skitigt på sjukhusen. Folk är undernärda fast de ligger på ett sjukhus. Det är smutsigt, det är massa oordning. Och folk som städar har ingen kontakt med personalen. Och ja, det är kaos. Därför att vi behöver inga hierarkier. Behöver inte en arg typ gökboet sköterska som går runt och bara glor på en så här. Det gjorde mina sköterskor när jag var elev. Finns det några liggsår här? Då åker du ut. Herregud, som vi smorde och smorde och smorde och smorde och vände och smorde. Så att det är en katastrof. För barn är det här ännu större katastrof. För invandringen är det ännu större katastrof. Om jag var invandrarminister, då skulle jag göra så här. Alla äldste män som kommer till Sverige skulle jag suga in på en kvart. Och så skulle jag pressa i dem svenska språket till varje pris. För det är det som är makten i ens liv, att man kan prata med människor. Och så skulle mammor och syskon och småbarn få vänta lite. Det är precis tvärtom. In på dagis. Treåringen kommer hem och tolkar. Är det värdigt? Går det att fungera det? En del vuxna människor lär sig aldrig ens svenska. Jag förstår den protesten. Hur ska man kunna hålla ordning på allting när man inte kan språket? Nej. Jag tycker att många saker är omvända. Men om ni tar mig till statsminister så ska jag ändra på det. Det lovar jag. Mm. 2,5-åringen till 3-åringen, nu ska vi ta och gå vidare. Den perioden kommer ni aldrig att missa. Har ni haft någon liten 2,5-åring?
Jag hade flera barn, men så fick jag den här intensiva sonen bara som kom. Glas som en lärka, tjock och fet och påba hela tiden. Jättelätt att ha att göra med. Kom han ner i köket en dag, så satt han vid köksbordet och han satt, sitter aldrig så, men han satt så här liksom sloka lite så. Och min man stod borta vid fönstret och tittade på huset. Försökte liksom tipsa mig lite. Och så drog jag ut min stol, ni vet man har sin stol, eller hur? Då skriker han till mig bara, tittar han upp och skriker till mig. Du tar inte titta på den här stolen! Och tittar på min man så här. Va? Det är min stol, vad menar du? Lägg av, jag ska sitta på min stol. Och då brakar liksom totalförsvaret samman och han kastar sig ner på marken på golvet där, sliter tag i allt på bordet och välter stolen och gallskriker återigen instruktionen till mig. Det var det, titta på den stolen! Jag är lite sömnig och lite så här. Jag tänker, vad är det som pågår här? Okej! Jag sitter på en annan stol. Jag tar den här. Är det bra då? Otroligt taskigt tonfall. Då tittar han upp på mig från golvet och säger så här. Du, du har inte tittat på någon stol. Då gjorde min man så här och så sa han. Here we go again. Ja, jädrar. Det hade jag ju missat att han skulle bli 2,5. Vad händer det barnet? Han är kungen av världen. Det är alla barn när de är 2,5. Plötsligt så går det upp 2 vedervärdiga saker för honom. A. Andra människor har en egen vilja. B. Den kan korsa min. Det är en fruktansvärd världsbildsomställning. Ni kan inte föreställa er. För en man som styr hela världen, alla skeenden beror på honom. Kommer en brandbil så är det hans förtjänst. Minns han? Har han åstadkommit här? Är det fest och kalas är han? Hela tiden är han i centrum av sitt eget. Och nu bryter det in någonting mycket skrämmande, någonting fruktansvärt. Och då gör han som alla friska, starka, psykiskt felfungerande människor gör. Han försöker återta kontrollen över världen. Och det visar han med stor tydlighet, kan man säga. Och sen temperamentsmässigt så blir det olika för olika barn förstås. Han hade väldigt mycket temperament. Och så började den här resan. Och den tar bara ett år i och för sig. Men nu var det bara till att planera. Och vi hade olika metoder. Vi delade på oss förstås. Och han tog och jag tog och systrarna tog. Och ja, till slut så hade vi fått några månader att gå. Sen lisade vi ut honom så fort vi kunde. Till någorlunda välklädda, snälla människor. Som kunde ta hand om honom några timmar. Mormor och lite så. Andra. Och en dag på dagis så besannades min värsta farhåga efter 4 månader. Så sa hans lärare så här. Du kan stanna lite. Jag ska bara säga någonting till dig. Och tänka så här, okej. Ja, det tog i alla fall 4 månader. Vi får klara upp det här. Ja. Och då säger hon så här. Måste bara säga vilken gullig unge ni har. Amen. Han hjälper till. Han är så rolig. Och han sköter småbarn. Han dukar. Och hur har du fått honom att vara så här? På riktigt gjorde jag så här. Och kollade om det var någon annan bakom mig. Då tänker man, då börjar man ana lite av det här. Jaha, det händer inte överallt. Med alla. Mormor får den listan. Först, sen, och dricka, och kissa, och suga nutten, och snatten, och ditten, och dutten, och dockan, och bava, bava. Och en saga. Sen kanske han kan sova. Så kommer man och hämtar dem nästa dag. Han är pigg som är mörkt, har sovit 12 timmar på raken hos henne. Och så säger jag, hur gick det igår? Ja, jag tyckte han såg lite hängig, så jag la honom. Va? En ny bekräftelse. Det handlar om oss. Ja, det handlar om oss. Det handlar om ni som är gudarna i deras liv. Och det är bara ni som får ta den här fighten. Den här, i mina böcker så står det jag-utveckling. Tro mig, ni vill inte vara utan den. Och det ska spännas. Hela tiden ska det spännas. Det är lättare efter ett år. Lite grann i alla fall blir det bättre. 3, 3,5 så ändrar det sig lite grann. Men under den här perioden så får man bara helt enkelt göra så gott man kan. Och jag brukar ibland säga, när jag kom hem med alla barn och allt vad det kunde vara. Nu sitter jag här i hallen och bryter ihop och Gud nåder den som pratar med mig. Då backar han också. Då gick han in i systrarnas värld. Och sen var det lugnt och de började duka bord och göra ordning. Fruktansvärd ordning. Nu har jag brutit klart, brukar jag säga. Så blev det bra igen. Man tröttnar, man orkar inte för mycket. Ni är väldigt belastade, ni era generationer, av krav och många saker som måste göras hela tiden.
Men att kunna reglera, man kan säga så här att det här barnet är 2,5 till 3,5 års åldern. Det är ett barn som är mycket intensivt och som tänjer och sträcker på allting runt omkring sig. Jätteviktiga saker som de gör. Det är också en rolig period. Alltså de gör så tossiga och kul grejer. De hittar på så mycket egna världar. De har så roliga meningar och ord och börjar hitta på såna här. Min son, han sa inte sedlar, han sa bankerspapper. Jag tyckte bara det, tycker jag, var så intelligens. Jag är på svimman alltså. Men inte kan de inte behärska språket helt och hållet, men de kan börja kommunicera språkligt. Och det här att gå sin egen väg, ha en stark vilja, utveckla sin egen identitet. Jag kan själv. Kan själv, min och nej. Det är deras bästa ord, kan man säga. När man är liten har man inte så mycket makt, så då använder man den inverterade makten av ordet nej. Nu ska vi veta, nej. Och på 1,5 dygn så kan ett barn som är bara så här litet få två vuxna människor att bli helt galna. Så det vill jag verkligen understryka, mina vänner. Ni får aldrig bråka om maten. Ni förlorar alla gånger. Alla gånger. Varenda gång. Ni kommer aldrig kunna styra barnen i maten. Så fort en unge krånglar med maten så bara hands off. Okej. Kan det gå? Gå då. Och så kommer han sen. Var var vi nu då? Vänta. Mat. Ja, just det. Mat. Det finns en del studier som visar att riktiga äkta matvägrare barn, de är överviktiga. Hur blir de det? Det blir man på glass, socker, bananer, mackor, maräng kan man också bli fet på. De får vad de ber om. Och föräldrarna bara säger, ät bara. Ni måste, om ni blir väldigt störda av att barnet plötsligt inte vill äta, då behöver ni ta kontakt med era närmaste anhöriga vuxna och säga, hur var jag av mat när jag var liten? Hur var det? Ni kanske hade en mamma som bantade dygnet runt, tog saketter med två bullar, sånt har man hört alldeles om. Så då blir det aldrig färdigt, det där bantandet. Bar de på er? Pratade mamman med flickorna i familjen och sa, men lilla gumman, du är bra rund i alla fall, tycker jag. Ska du inte? Nej, det ska jag inte. Barn som är prepubertala till exempel, 10, 11, 12, precis innan det exploderar i hypofysen om man börjar få mens och bröst och allt. De måste lägga på sig ett tjockt underutfästlager, för det är där som hela starten kommer. Och då ska man inte ha några kommentarer om hur man ser ut. Verkligen inte. Och det gäller pojkarna lite grann också inför testosteronexplosionen. Men när det gäller maten så är det bara backa omedelbart. Kommer ungen sen 6:30 på kvällen och säger jag hungrig. Ingen moralkaka. Kom så går vi till kylskåpet, heter det. Och så tar man fram mat. Sen vad ni stoppar i dem, det är ju ert 100% ansvar. Och det kan ju inte vara någon människa i hela världen som inte vet vad man inte ska stoppa i barn, eller hur? Men mattraditioner är otroligt starka och sitter som berget. Och lördagsgodis, 17,7 kilo per individ i Sverige om året. Nu har man lyckats bevisa sambandet mellan höga sockerintag och diabetesdebuter. Tänk på det, ni. Men det är okej det här med att bli arg med barn. Jag vill inte säga det. Det är jätteokej att bli arg. Man måste bli arg. Och man kan förklara för barnet vad det var som gjorde att jag blev arg. Och där är det också bra om man har en princip som får växa fram inom en. Att jag kan bli förbannad på vad som helst som denna unge gör. Handlingar. Men jag kan inte utsätta honom för att han är dum i huvudet, korkad, jämska du. Alltid ska man bli förbannad på dig. Du stör alltid. Du är en sån jädra jobbig människa. Försvinn ur min åsyn. Det skadar barn fruktansvärt. Löpande, ständigt pågående negativ kritik runt barn sätter fruktansvärda spår i deras brist på självkänsla. De har ingen självkänsla. Ungar som blir adekvat bemötta, som blir bekräftade och kärleksfullt hanterade. De kommer också möta världen på det sättet. När de börjar i skolan så går de in till fröken och säger hej, du ska få ha mig. De är väldigt nöjda med att hon ska få hand om honom. Ja, vad roligt, säger fröken då förstås. Men kommer in en trulputte som globar så här och sparkar på smalbenet med kängan, då kommer den skolgången att se ut så här. Så otrygga barn är ofta arga barn och rasande barn och ledsna barn, fast de är ju egentligen väldigt ledsna. Och det är det som är problemet för dem. Och så därför handlar det så mycket om det här med att implementera den där kärleken ni själva vill ha. Men vilka är ni? Gå tillbaka. Fick jag det? Det jag fick, det kan jag ge. Annars får jag lära mig det.
Fick jag ingenting så måste jag lära mig det. Kan man gå och prata med en massa tanter, sådana som jag. Hela BVC är bara proppfullt med en massa tanter. Man kan prata med. Och fråga, ja, men hur ska man göra? När jag är ute i skolor ibland och frågar barn som inte haft det så bra med saker som jag inte trodde jag skulle någonsin behöva svara på. Hur sitter ni när ni ska äta? Är ni tillsammans då? Sover ni i samma rum? Pratar ni med varandra? Får man gå in i badrummet när någon annan är i badrummet? Kan ni skratta tillsammans? Man blir bara gråta. Otroligt övergivna barn. Ja, men skuld och kränkning, det är ett förbud i föräldraskapet, säger jag. Och om ni upplever att ni gör det ibland, så ställ frågan. När ungarna är böka, gå till hallspegeln och tänk så här. Vad håller jag på med? Vad håller jag på med? De är bara en spegling av er hela tiden. Om ni har plötsligt barn som har varit välfungerande jättelänge hemma. Och så plötsligt så bara gnölar, gnäller, kritiserar, skriker, bråkar, slåss. Då kan ni sätta er högra hand på att det handlar om er. Nu har vi en dålig period. Nu har vi grälat. Nu är det si, nu är det så. Nu har någonting hemskt hänt. Mormor har dött och det ska ha begravning och så. Prata och sätt ord. Ni är livslärare för barnen. Om mormor dör, hur ledsen blir man inte då? Och prata om det. Och gå till de här underbara bibliotekarier. Jag älskar bibliotekarier. Har vi någon bibliotekarier här? Banne med vår guldmedalj med tanterna. Vi är mest tanter. Man kan säga så här, 6 år, kroppen, 6. Då rasslar det liksom ett kartotek i huvudet på dem så här, medan man tittar på dem. Och sen går de bara pang till en hylla och så kommer de hit med 3 böcker. Vi är helt otroliga människor. Uppsök dem, som det är en fin tradition att lära barnen i läsningen också. Forska och utforska med dem och ta reda på om de har själva inte fått. Och ni förstår att det här behöver man nog kunna. Då ska ni läsa på, be om hjälp och läsa på. Det finns mycket relationsböcker man kan sätta i sig också om man orkar det. Annars kan man gå och prata någonstans. För era skattepengar har ni rätt att få 10+10 samtal på vårdcentralen oavsett var ni bor. Visste ni det? Nej, de säger 10 men pressar dem så får ni 20. Man tittar argt på distriktsläkaren så får man det. Så nu ska vi se här var vi befinner oss. Vad ni än gör i föräldrarollen i alla fall. Abdikera aldrig. Bli inte mindre än ungarna. Börja inte gråta på hallmattan. Skrik inte mer än barnet. Okej? Okay? Jätteviktigt. De blir livrädda om ni blir barn. Det tycker de är det läskigaste som kan hända. Prata inte så mycket med barnen när de är arga. Man kommer ingen vart. Kommer man ingen vart med mig när jag är arg? Det kan jag lova er. Jag är inte mottaglig då för prat. Det är inte ni heller. Så jag ser att föräldrar pratar väldigt mycket med barn när de får ett raserianfall. Det är totalt meningslöst. Försök att hålla dem så att de inte skadar sig själva. Det är allt ni behöver göra. Och vänta tills det tar slut, för det gör det. Och det går över från ilskan och raseriet och hatet och slåss. Går det till hulkande och ledset och sen blir det jättesorgligt och sen är det syndast i världen av mig. Om ni väntar ut det där så kan man bara säga det. Jag såg att du nu blev du verkligen arg. Man kan sätta ord på vad som händer. Det är alltid så bra för barnen. Du blev verkligen arg på mamma. Ja, men jag är här bredvid dig så att du kan komma till mig så fort du känner att nu kan vi gosa lite. Och så väntar man ut dem. Inga så här nedlåtande kommentarer och jäkla unga och sluta med det här. Och gör ni det så är ni stressade. Varför ska ni vara stressade? Jo, för ni ska passa en tid och ni ska gå någonstans. Det är inte barnen. De har stött på väggen och ser. Jag fick inte göra det jag ville. Min mamma sa ifrån. Min pappa sa nej. Och då agerar de ut det. Och när de agerar ut det, då kan de flytta på en hel värld, tror de. De tror det. När de är inne i det här röda, illröda, hemska, då tror de att de kan flytta på hela världen faktiskt. Men det kan de inte. Ska de aldrig göra. Jag var kvar här när du kom ut ur det där röda. Och så får vi prata lite sen när det känns bättre. Men alltid ta upp det efteråt. Försöka säga, ja men man fick inte klättra upp där. Det gick bara inte. Ja, jag är ledsen för det, men så är det. Det är mycket så här att ni konstaterar i rummet, hur är det, vad vill du, det gick inte, så kan det vara. Och att man sätter ord på det, inte bara överge barnet känslomässigt plötsligt och sen ska de repa sig och må dåligt. Ja, det är bra om ni inte är konsekventa. Det är bra om ni är flexibla istället. Det är bra om familjemedlemmar gör alltid olika och tillerkänn barnet den kunskapen. Ja, men du vet, pappa, han bryr sig inte om det här så mycket som jag gör, så jag pratar med dig om det här nu. Ja, men mamma, hon tänker inte så mycket på det här, så du och jag får ta det här. Det är bara bra ju mer olika ni är. Väldigt bra. Ja. Nu blir man mer och mer oberoende av sina föräldrar och familjen. Så det låter lite storslaget, men det är de ju förstås inte. Men ni är alltid självklara. Ni är alltid där. Så de kan våga sig ut nu. Utflykter, prata med andra, gå vidare. Och så här. Och till slut så, i den här 4-årsåldern, så är man mycket energisk. Enormt behov av närhet och kärlek och bekräftelse.
Lika väl som man kan vända sig utåt och vara väldigt självgående några timmar och några minuter hit och dit. Leker själva, går iväg. Vill gärna hjälpa till med vardagssysslor, 3-5-åringar. De är jätteintresserade av det. Tvätta och steka och diska. Och tar tid. Man måste ha tålamod. Annars funkar det inte så bra. Och man kan ha väldigt fina samtal med barnen när de är med i de här vardagsgrejerna. Tvättmaskiner. Och det kan de vara från början. Ingen dum idé. Det går i alla fall över i tonåring kan jag säga. Alla barn är ju väldigt unika. Men de har ju egna personligheter jättemycket. Språket i utvecklingen här i den här perioden går jättefort nu. De kan säga meningar ända upp till 6 ord på raken och beskriva jättebra. Och deras favoritord är vad är det? Varför det är det så? Nu skapar de nya egna ord, korta dialoger. De skippar väldigt ofta dubbla konsonanter. Klockan får heta kocka och tvätta och tätta och... Jag kommer ihåg ett ord som min dotter etablerade. När hon skulle ha sina shorts så sa hon forts. Hon fick inte ut det där skett utan forts. Sen tyckte vi det var så gulligt så vi körde med det där hela tiden. Det liksom gick i arv till nästa barn. Och plötsligt kom min son hem för en rasande 9-år och säger det heter inte forts, skrev jag till mig. Jag kan aldrig mer gå tillbaka till skolan. Jag är bortgjord. Allt är bara hemskt. Språket utvecklar det jättemycket hos barnen om ni upprepar. Jag såg det en orm. Såg det en orm? Hur gjorde det? Var den? Rörde den sig? Vilken färg var det så? Att man pratar runt om det som barnen själva kommer med. Då är de oerhört intresserade samtidigt. De säger inte kloka saker om ni inte frågar dem. Man måste ställa frågor till barn. De kan tänka ut fantastiska lösningar. Men det är hur många gånger jag själv har blivit överraskad av barnens urintelligenta lösning på ett problem. Så min förstockade gamla hjärna som inte har en enda originalidé från 19 års ålder överhuvudtaget. Inte kan tänka ut. Gör så här kan man säga. Så fattar man direkt. Fast det är lite surt förstås. Det är. Kroppsligt så är de nu jätteaktiva, springer, hoppar jämfota och kutar runt som 17 och står på ett ben och ska gå på tå och baklänges. Titta, mamma, mamma, titta, titta. Det är telefonernas värsta utvecklingsfas kan jag säga. Titta, mamma, titta, mamma, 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 titta! Ja, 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 vadå? Telefonerna. Vi kan inte prata om telefonerna, blir jag tokig. Men jag kan prata om kiss och bajs. Fysisk aktivitet stimulerar hjärnans utveckling jättemycket och motoriken hos barnen. Så ju mer ni är utomhus hos barnen, desto mer allround rör de sig hela tiden. Ju mindre inomhus, mer utomhus, så kommer de igång som 17. Man behöver inte ens ha med sig grejer nästan när man går ut. De gör grejer där ute. Ett fantastiskt rum. Kiss och bajs, föräldrar, nutida föräldrar och jätteavancerade blöjor är lika med torr väldigt sen i livet. Svenska barn är bland de sista barnen i världen som blir torra, som vi säger. De är ju torra mycket tidigare. Men blöjor är väldigt bekvämt och enkelt och kontrollerbart och man behöver inte vänta på något. Men ni bör utsätta barnen för den här idén om när de börjar plocka lite med bajset och kisset och känna på och titta på så kan man börja introducera toaletten i någon form som potta eller skärm på toalettstolen och, så, och sitta med. Man måste sitta med. I många andra länder så börjar man med det där att sitta med barnet i hukställning jättetidigt. I princip när de är 3 månader. De är ofta torra före 1 års ålder. Så det är inte frågan om en fysiologisk utveckling i våra i-länder utan det är mer en fråga om resurser helt enkelt. Ofta slutar de med en sak. Plötsligt kan de kissa själva på pottan eller på toaletten. Och sen vill de fortsätta bajsa under kontroll. Och det att de är på dagis och förskola med många barn, avbrott, folk sliter upp toaletten, det är läskigt och fröknarna kommer inte och allt sånt där. Gör nog att vi också, att de tycker själva att det känns skönt att ha kontroll över det där. Ibland har det visat sig leda till mer urinvägsinfektioner än vad som är rimligt. Och när de börjar med sitt pottliv och sin bajs- och kontrolllivet så fort de behöver bajsa så stoppar ni in något i den här änden och kommer ut något här nere. Så då gör ingenting man går och bajsar mitt i middagen till exempel. Har inte några uppfostringsidéer på den punkten. För det hade väl ni? Fick man gå och bajsa mitt i middagen? Aldrig i livet. Så då kunde man ju grundlägga en fin förstoppningsaktivitet där. Ja. Deras längtan efter... Papporna är väldigt påtagliga. När de kommer upp i 4-årsåldern så är det lite lugnare. De är intensiva men de kan också vara lugna längre perioder. Sitta still mer, lyssna, leka själva.
och koncentrera sig på sagor och såna här saker i en större utsträckning faktiskt. De började komma ihåg såna här saker som årstid, när det var på vintern kom tomten, när jag fyllde år var det sol och sommar och såna där saker. De kan lära sig mycket mängdbegrepp nu. Hur många kex fick hon? Och varför fick inte jag? De är otroligt fixerade vid rättvist och orättvist. Och fyraåringarna börjar äntligen ljuga. Jag fick faktiskt ett samtal för inte så länge sedan när mamma sa, är det tecken på tendens till kriminalitet? Det tyckte jag var väldigt roligt. Jag var frestad att säga ja. Varför ljuger man? En tvååring som kommer in och så säger jag, ta inte det där äpplet nu för vi ska äta middag. Men så jag pratar tar han äpplet, börjar tugga glatt på det och tittar intresserat på mig. Det är liksom inte hans värde jag säger. Jag tog det äpplet, mamma. Ja, det gjorde du. Det skulle du inte göra. Nähä. Och en 3,5-åring lyssnar, tittar, 4 år så här. Ta inte äpplet nu. När jag kommer tillbaka sen så kommer äpplet att vara borta. Och då kommer jag säga så här, åt du äpplet nu? Och då kommer han att säga, det kom en pojke. Ja, en annan pojke. Tog han ditt äpple? Ja. Så får man inte göra, mamma. Nej, får man inte göra. Barnet kan alla regler, vet alla saker, kan inte riktigt styra impulserna. Så det är en brygga över. De är på fantastiskt god väg in i femåringens, jag behöver inga äpplen. Det är väldigt, väldigt viktigt att man kan lära sig att ljuga lite. Ni ljuger hela tiden. Utan avbrott varje dag. Hur mår du? Bra. Mm. Ah, bra. Okej. De får lite bättre tidsperspektiv nu. Morgon. Nu ska vi äta mellis. Det är så eftermiddag och såna saker. Intensiv språkutveckling här mellan 4 och 5. Det är så intensivt så att barnen pratar så de liksom snubblar på orden så här. Och då kan stamning komma igång lite grann hos barn. Och då är det viktigt att man aldrig fyller i, menar du så här? Aldrig. Utan väntar tills barnet känner sig klar. Kanske överger barnen den här meningen, det här ordet. Men de kan också kämpa tills de hittar det. Och säger det. Jag önskar att jag inte kunde säga samma sak. Jag kan sitta och leta efter ord något så fruktansvärt. Men det är för att jag är så gammal. Jag kommer inte ihåg en del namn. Och sådär. Men och mina väninner säger samma sak. Så vi sitter liksom, jo men han som du vet som han. Men hon, den där tjejen som hade den här gula koftan som var på middagen. Du vet dem. De där som vi bara känt i 40 år. Ja. De ja. Så fyll aldrig i. Och avbryt aldrig. Vi kan prata om något annat. Nej, aldrig. Och ljuga pratar vi om. Och de är bra på omsatser. Om man går i regnet så blir man blöt. De kan plötsligt börja ana att saker och ting sitter ihop. Det är jättespännande att se när de börjar prata så. De är mycket slankare nu. De har 20 tänder, hoppar jämfota, går baklänges, sparkar, kastar boll och klär sig själva. Har ni tålamod till det? Nu går vi upp och så ska 4-5-åringen klä sig själv. Ja, man hoppas man har semester helt enkelt. Man får göra lite deal med dem och de är ofta långsamma och drömska, kommer på andra saker. Alla andra ska åka, då har jag hunnit halvvägs kanske i bästa av världar. Får man göra deal med dem helt enkelt. Vi lägger kläderna på kvällen. I vissa dagar kommer mamma och pappa hjälpa dig att sätta på det här för att vi måste passa våran tid. Men lägg det aldrig på barn. Det är ni som är stressade, inte de. Man kan börja sluta med blöjan här. Det brukar gå bra. De är väldigt noga med moral, rättvisa och orättvisa. De är otroligt noga med rättvisa och orättvisa i den här åldern. Jag såg en jätterolig engelsk program om barn. Där en flicka var för gå på i, tog för sig för mycket och snodde någonting. Och de andra 3 tjejerna som skulle leka med henne noterade bara detta. Iskallt. Och sen började de leka en annan lek. Och då kommer hon dit. Och då säger de, sorry but you cannot be with us. Säger de så här. Jättesamlat. Och hon förstår med ett svep att hon är utesluten. Hennes metod är då kamp. Så då börjar hon tracka dem, hota dem. Tar saker från dem. Pressar sig på dem. Sorry you can't be with us. Säger hon en gång till då, den här lilla moraltanten där. Och så kommer fröknarna. Springer hon till fröknarna. Kommer fröknarna och flickan och säger, jag vill inte lägga med dem. Jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med. Och då säger fröken så här, okej, vad är det som har hänt? Och så, she's not fair. Säger den här lilla pippinittan där. Va? Ja, hon är inte rättvis. Hon gör inte rätt. Och hon måste be om ursäkt. Så sa fröken, det har du gjort det där? Och så, nej. Ja, men jag tror att det är bra om du ber om förlåtelse då, om det hände. Så får du vara med flickorna. Och hennes personlighet bröt igenom igen. Så var hon råneka. Då står de andra 3 bara och väntar så här.
Och till slut så säger hon, men jag vill vara med och leka. Ja, du får det om du säger förlåt. Sorry. Vad bra, säger den här flickan då. Kom med oss. Ja, de är otroliga i 5-6-årsåldern. De är så duktiga. De är liksom i förrummet i vuxenhetens värld. Med allting kan man säga. Nästan allting. Femåringen har fullbordat sin mentaliseringsutveckling och det betyder att den goda anknytningen och anknytningen generellt med barnet har nått sin slutstation. Det här är färdigt nu. Jag har uppnått 3 viktiga saker för att kunna leva mitt liv bra. Den första saken som jag har förstått är att jag är inte annan. Annan är inte jag. Vi är 2 olika. Det kan inte en 3-åring ens tänka. Han har inget inre psykiskt liv. Han har bara ett psykiskt liv som är utanpå och inuti samtidigt. Han är väldigt transparent. Så när han vill någonting, han säger, vilken tjock tand pappa, kan han, bredvid tanten, säger. 5-åringen skulle dra i pappas arm och säga, ja, han skulle vara full av liksom all den här känslan för annan. 3-åringen är bara ut och indirekt. Känner jag så kommer ut bara. Så men den här fullbordade individen är en fantastisk liten människa. Vi leker med Lisa nu och ska jag göra det, då måste vi komma överens. Och då måste vi börja förhandla nu. Så då säger jag så här, du kan få vara mamman, så är jag barnet. Nej, säger Lisa, det tänker inte jag vara. Du får vara hunden. Nej, men det vill inte. Och så börjar de så här. Och till slut så blir det en lek för att de har förstått att annan är annan och jag är jag. Det andra som de har lärt sig är, jag kan inte leva så bra om jag till 100% överfalls av känslor och tappar kontrollen. Om jag blir livrädd, om jag blir döstressad, om jag blir jättesorgsen, om jag inte kan hålla mig upprätt och tänka lite medan jag känner och tänka om vad jag tänker om och tänka om vad jag känner. Då, det ska jag ha uppnått i 5-årsåldern. Av föräldrarnas ständiga tröstande. Det blir bättre, vi kan göra så här. Kom älskling, vi hjälps åt. Nej men det var tråkigt, men kom så ska vi laga. Hela tiden detta trösterika malande om att det finns lösningar på saker och ting. Och den sista saken jag ska ha uppnått när jag är 5 år är att jag vågar vara intim och nära i en djup kärleksrelation. Det kommer jag att applicera på andra människor i mitt liv som är de utvalda så småningom. Det kan jag bara vara i om jag har lärt mig det. Om jag har upplevt det helt enkelt. Det kallas för en mentaliseringsutveckling som är fullbordad och normal. Och den är förstås väldigt viktigt. Så nu ska ni vara som änglar i 5 år så har ni värsta ungarna sen bara. Sen kan ni vara hur som helst. 6-åringen sist och slutligen förstår tid. Fattar att livet ändrar sig hela tiden. De har börjat fatta det. Den ena dagen var det så här, sen var det så här. Men inte samma nästa dag. Och det går också bra. De har mycket ökad självständighet. 6-åringen brukar vi kalla för lilla tonåren. De är otroligt teatrala. 5-åringen är så här stabil och lugn och sagoläsande. I och för sig ordningsman i klassen. Du har inte ställt petflaskan där den ska vara, pappa. De tror på polisen och pappa och kungen. Och liksom ordning och reda. Vanlig hedlig militärorganisation tycker de om. Det är förutsägningsbart. De trivs med livet och det är gåter och rim och ramser. Och de kan allt. De kan precis allting, 5-åringar. De har sådana här bokstv på dörren till sitt rum och bara talar om för världen vad som gäller. 6-åringen är en helt annan fas. De kan sitta och vara nästan arroganta mot vuxenvärlden. Och säga, men jag vet. Det är jag som vet vad det handlar om här i världen. Och sen 2 minuter senare kan de regredera ner till en spädbarnsnivå. Så gråta, skrika, ingen älskar mig, jag får aldrig vara med, jag kommer att döda mig och jag ska aldrig vara här. Och så kan de sitta i knät och det ska tröstas och duttas och gullas. Man är helt slut innan ungen har repat sig från bara dagens, en av dagens kurvor där. Så de slår jättehårt i de här. De är en rätt krävande period för föräldrarna för att man tror ändå verbalt när ungen är på plan så låter de ju väldigt stora. Men så här har de det fram till 7-årsåldern. Då blir det mycket stabilare. 7 år är ideal skolstartstid. Jag är en stor motståndare mot tidigare läggning av skolstarten. Pojkarna är nästan 2 år efter i mognad. Och det betyder för dem, de har mycket mer kroppsuttryck i sina känslor. Att de ska sitta still på en bänk, det är en katastrof. Men 7-åringarna har samlat ihop sig till en härlig gruppmänniska. Nyfikenheten är på topp. De gillar att lära sig saker. Vill ha information och kunskap om saker och ting. Hur funkar det? En jättebra uttryck för 7-åringar.
Men jag har inte varit så framgångsrik hittills. Men rätt var det, är de väl 4 och har skoluniform hela bunten. Ja, det är i alla fall en väldigt intensiv fas det här. Men bilden av sig själv avgörs väldigt mycket om hur barnen blir bemötta av sin omgivning. Om de ska bli respekterade och bekräftade och ha goda tankar om sig själv, då blir de modiga. När de är modiga går de ut i världen, de tar kontakter, de utforskar saker och ting. Och motsatsen ger ju den här negativa pendeln förstås på att inte känna sig värd någonting. Det är väldigt viktigt med 6-åringar och 7-åringar att man uppmuntrar dem mycket. Man säger, det där gjorde du bra. Ja, men nu försökte du i alla fall. Nej, men det gick inte. Men det gör inte det första gången. Du får kämpa på här. Men du vågar göra det i alla fall. Så att man lär dem att det finns en väldigt trend i Sverige att man måste vara bäst. Har ni noterat det? Eller hur? Oavbrutet. Det finns inget sånt. Det är några enstaka som är bäst. Alla andra kan ha kul. Och så kan man berätta hur jobbigt jag var bäst. Det är fruktansvärt att vara etta. Det finns ju bara en backa ut för nu. Det kan ju inte bli bättre. Och det är bra att de förstår det. Att vi gör inte det här bara för att man ska vara känd och bäst. Saker som man inte får göra med barn i alla de här åldrarna, det är förstås ignorera, förringa och skoja bort känslor. Det har funnits sådana här metoder för föräldrar när de ska klara sig i världen med barnen, där de ska ignorera barnen när de är arga. Jag kan inte tänka mig en värre sak att utsätta ett barn för. Tänk om ni gallskriker och så är det ingen som hör er. Kan ni föreställa vilken ångest det väcker? Det formar verkligen självbilden av att det inte var värd ett smack. Alltså. Barn under 6 år förstår inte ironi. De förstår inte sarkasmer. De förstår inte dubbla budskap. Men de känner förnedringen ända ut i fingertopparna. Så utsätt dem inte för det. Håller ni på med det så får den andra parten gå på er och säga lägg av. Det är ett väldigt bra ord till barn, till förresten när de är som värst. Lägg av! Istället för att sätta sig ner och prata om hur det känns och vad tycker du och jag tycker så här och nej. Och det går inte med barn som är arga. Man kan inte prata med barn som är arga. Utan man kan säga hit men inte längre. Lägg av. Ett jättebra uttryck till barn. De fattar precis faktiskt. Är det förbjudet att säga så? Jag tycker inte ens folk verkar säga det till sina hundar nu för tiden. De pratar med sina hundar. De är ju förtjusande hundar, men de är väldigt begränsade. Ja. Förskoleklassen står för dörren förstås, mina barn. Då ska man plötsligt sitta där. Det vill jag bara säga om det. Vill jag bara säga. De ska plötsligt inordna sig. Koncentrera sig. Lyssna. Följa. Flocken. Göra. Vara. Allting bestäms utifrån externt. Det är ingen lek. Man leker inte. Äkta lek är någonting helt annat. Det har ni alla upplevt tror jag. När någonting börjar brinna i huvudet på er. Och ni ville göra en särskild sak. Och ni gjorde det. Och glänsiga ögon. Och illröda kinder. Åh, fantastiskt. Det är lek. Idrott och fia med knuff. Det är andra saker. Det är inte lek. Det är sysselsättning med regelsystem. Det är inte så dumt. Men äkta lek betyder att barnen är fria att leka helt och hållet. Men det som jag tänkte... Nu ska vi se om jag skrev upp det. Kanske jag inte gjorde. Nej. Tid behöver de. Jättemycket tid från er. Väldigt mycket tid. Sista jag kan säga om föräldraskapet innan ni ska få ställa frågor är. Ett auktoritativt föräldraskap är det bästa valet av metod att vara förälder. Det auktoritära förhållningssättet betyder att man pekar med hela handen och kräver lydnad omedelbart och har mycket dålig kontakt med barnens känslomässiga goda sidor och kärlekssidor. Det är den personen får ingen besök på hemmet. Det är stundligen och minutligen lydnad och det bygger på hot, ingenting annat. Har ingenting med kärlek att göra. Sen den värsta motpolen till det där är kaosfamiljer. Har ni sett sådana nanny-program? Där kan bara brevbäraren gå in och ryta i och säga klipp er och skaffa ett jobb så blir det bra här. Och alla lyder bara. Kom lite struktur in genom dörren. Gud vad skönt. Särskilt om de har uniform på sig. Och sen går de ut så är det samma sak igen. Det är föräldrar som inte står fast vid någonting utan de flyttar sig hela tiden. Skriker barnen så får barnen göra. Är barnen ledsna så blir föräldrarna ledsna. Och ska det göras någonting så kan det förskjutas hur lätt som helst därför att det händer något eller börjar regna. Eller något. Det finns ingen stadga överhuvudtaget. Totalt kaos. Det är en katastrof. För barnen är det en katastrof därför att de är jättestarka, målmedvetna och vet vad de vill. Och det betyder att om inte de föräldrarna tar rodret så tar de rodret. Och så har man flugornas herre på bordet här. Det är någonting fruktansvärt för barn som måste börja göra så i sitt liv. Men det är inte helt ovanligt. Mitt emellan de här ligger det auktoritativa föräldraskapet.
Man signalerar till sina barn jättetydligt. Jag sitter på makten och stålarna, fast man kan använda andra ord om man vill. Det betyder att jag bestämmer många saker. Men det betyder att jag bestämmer många saker, för jag har levt mycket längre än du. Så jag har lärt mig många saker som du inte hunnit lära dig. Det är den enda övertaget, så att säga. Det har ingenting att göra med värdet. Det har att göra med kunskaper. Därför måste jag ta hand om dig och visa dig. Jag måste vara snällare, jag måste vara starkare, jag måste vara bättre än du. Så jag kan överföra det till dig. Och då måste du följa mig. Så jag leder och du följer. Men jag är, parallellt med det är jag superintresserad av att höra vad du tycker om alla saker. För du säger så kloka saker. Och ibland kommer det på så fiffiga lösningar så pappa blir helt bara perplex. Hur kan du veta det som inte har levt så länge? Och det där är någonting stort för barnen, att ha en sån trygg, stark, aldrig ifrågasättande position under sina första 10 livsår. Då har de liksom en oerhörd ordning insatt i sig. Och regelbundna söndagsmöten, hur ser veckan ut, vad ska vi göra, alla såna saker. Och barnen får komma in i sitt. Och vi ändrar planerna efter barnen för att de hade så urbra lösningar på saker och ting. Och ibland ändrar vi ingenting. Och du tyckte inte det var bra, du blev arg och ledsen för det, vi får prata om det. Men så här tänker vi vuxna. Då har man en dialog hela tiden och man finns hela tiden, men man släpper aldrig ledarskapet. En hand i ryggen på era ungar alla dagar. Det är det de behöver. Sen kan ni vara hur knäppa som helst. Faktiskt. Nu får ni gärna ställa lite frågor. Har vi några mikrofoner någonstans? Ja. Är det någon som vill fråga något? Där sitter du, ja. Du med gröna tröjan. Det är det jag pekar på. Du kanske inte vet att du har en grön tröja. Jag ska bara säga att vi håller på och filmar, så att ni får vänta tills ni har micken innan ni ställer frågan. Okej. Okay. Så gör vi. Ja, det får bli du nästa gång. Bakom dig sen, Lotta. Hon får räcka upp handen där. Mm. Okej, varsågod. Yes. Jag har en fråga om ljudböcker. Ljudböcker? Ja, precis. Att kontra titta på tv eller kontra läsa böcker. Jag förstår att det är bra att läsa böcker, men jag har en 4-åring som vi skulle kunna läsa för i typ 3 timmar. Och det funkar inte riktigt alltid. Och då tänker jag, ljudböcker är ett bra alternativ. Hur gammalt är barnet som vill ha läsning 3 timmar? 4 år. Fyra? Mm. Ja. Okay. Hon har varit väldigt böcker ända sedan väldigt låg ålder. Att hon tycker det är jättekul att sitta och bara bläddra i böcker själv utan att man egentligen läser. Men hon tycker det är väldigt spännande att läsa. Grattis! Och så. Ja, tack. Ljudböcker är väl en bra ifyllnadsgrej. Ja. Om du har kontroll på innehållet förstås. För hon blir ju rätt ensam om att höra vad som pågår. Så att hon kan inte, du kan inte förstå hennes reaktioner om hon blir rädd till exempel. Eller så. Då får hon komma och berätta för dig. Du kanske har lyssnat igenom boken. Ja, det är ju det är bra. Bamse. Och alltså, Bamse som tar droger för att bli stark. Ja. Jag är skeptisk. Ja, hur som. Så jag ska inte lägga mig i vad du väljer för litteratur. Men jag kan säga så här, det är en bra utfyllnad. Absolut, inga problem. En vuxen persons röst som berättar sagor. Det är väl jättefint. Sagor vill ju barnen lyssna på. Alltså, om det är någonting du vill på faktasidan så ska du nog lägga vantarna på de böckerna själva. För de lär sig bättre i relation till att någon läser bredvid dem och sen kan de reflektera direkt. Då kommer fakta att stanna hos barnet lättare än om de bara hör något som strömmar hela tiden. Ja. Nej, men jag tänker mer som ett alternativ. När man lagar mat och inte de vill att de tittar på tv så känns det bättre att de lyssnar Mycket bättre än tv. Håll tvn borta första 2 åren och sen har en jättehårt reglerad 1 timme per dygn max. Det visar all forskning om hjärnans mognad. Barnets hjärna är jätteomogen när den kommer ut och den är långt ifrån färdig när de är 6 år. Så att väldigt reglerat, väldigt innehållsreglerat på tv och helst aldrig före 2 år. Världens fegaste barnläkarförening, Amerikas. De stackars människorna som blir stämda för allting som de gör. De har i alla fall vågat nu ta bladet från munnen neurologiskt och gått ut och sagt inga rörliga bilder för barn under 2 år. Det stör hjärnans funktioner och påverkar utvecklingen. Det återstår att se hur mycket. Ja, men böcker, perfekt. Jättebra alternativ. Ja, nu då? Ja, jag har en tvådelad fråga om det här med någon annan som passar barn än mamma själv. Så, dels om man har en annan anknytningsperson, alltså inte pappa till barnet utan en mormor eller moster eller någonting som träffar regelbundet barnet. Mm. Hur tidigt kan man introducera
barnvaktsperioder med den anknytningspersonen? Ja, det är inte barnvakten du introducerar om du har en bra anknytningsperson, utan det är ju din frånvaro du introducerar. Ja, men precis. Ja. Och den skulle jag avstå från annat än mycket korta stunder under ett år. Och jag skulle inte låta något barn övernatta från föräldrar i närvaro. Alltså, lägga barnet, somna barnet, så går man ut några timmar och kommer tillbaka. Det är ju ingenting man behöver hålla på. Och så är barnvakten där. Men för några dagar och lite längre session skulle jag inte råda under 3 år. Mm. Och när kan mamma lämna barnet med pappa om man har mat, utpumpad mjölk och liksom för en kortare period, liksom 1-2 timmar? Om de lever ihop, ja. under samma tak? Mm. Ja, det kan man göra ganska tidigt eftersom papper idag i Sverige generellt är fysiska, bär, byter, tar hand om. Ibland ammas inte en del barn och de sköter ibland maten till det. Så det är korta perioder, alltså några timmar om det är ett spädbarn. Timmar, för att mamman går inte att ersätta. Ni måste tänka så här. Det går bra för han är hemma. Det handlar inte om det. Ni är borta. Det är det som handlar om för barnet. Inte att ni pappa är hemma. Inte att mormor är hemma. Utan det handlar om var är den där rösten när jag är under 6 månader? Vad hände? Vart tog hon vägen? Vad är det som har hänt? Och de visar inte så mycket när man kommer tillbaka. Sen kan det vara en period av återanknytning. Det har ni säkert upplevt med barnen på dagis också när de är mellan 2 och 4 år. Så att plötsligt när man kommer till de här mindre barnen och ska hämta hem dem och hej, så bara stelnar de liksom och så går de därifrån. De kan vända ifrån sig, ta bort sig. De blir så överväldigade av att ni kommer. Var du? Var den smet du? Vad är det som har hänt? Alltså det här att ni gick till dagis tillsammans på morgonen, det är liksom inte kvar här. Så att ibland får ni ha såna återföreningar nästan varenda dag hos de riktigt små barnen. För de kan inte hålla det i minne så här. Så att när det är en familjemedlem som lever dygnet runt med barnet så behöver man inte vara så himla petig med det. Några timmar går jättebra på riktigt små barn, även spädbarnen. Ja, tack. Mm, tack. Någon annan? Här var det någon som... Ja, det var jag. Jag har 2 frågor. Den första handlar om det du berättar om 6-åringar. Ja. Att det är lite för tonårsperiod där. Varför? Vad är det som händer? För du förklarar så bra att 3-åringar är ju det här med att okej, okay, 2 viljor, den korsar min väg. Mm. Vad är det med 6-åringar? 6-åringarna ska ju göra ett ganska stort mognadsskutt i livet. De ska verkligen kunna inordna sig i många saker, svara upp mot massa saker i organisationer, hålla tyst, sitta still, delta i gruppliv och såna här saker. Det är en jättestora krav för ett barn i den åldern. Så de, tror jag att det är det det handlar jättemycket om, de ska ta det här jätteklivet och det är som att stå på randen till hoppa, förstår du? Mm. Ja, visst, jag ska hoppa. Ja, där borta är det. Och där ska jag börja fotbollslaget. Och där, ja, jag ska hoppa. Mm. Vad gör jag? Alltså, de är som i språnget till något stort. Mm, okay. Är det så vår västvärld som skapade den tonårsrevolten egentligen? Eller? Det skulle jag starkt misstänka. För att sådana övergångar har inte alla kulturer. Nej, okay. Nej. Men alla kulturer har övergångar. Alla kulturer har riter och ritualer. Men då brukar det vara ganska påtagliga ritualer och riter. Och introduktionen till nästa steg brukar ske av hela gruppen. Mm. Inte att ett barn ska komma på att nu måste man göra så här bara. Mm. För att nu har de sagt att nu ska du börja skolan. Det visade sig när man undersökte och intervjuade 7-åringar och frågade dem om det är lite äldre studier. Så här, ska du börja skolan? Hur känns det? Då är de rädda. Och så börjar de studera. Men hur blir de bemötta när de börjar skolan då? De är nyfikna och intresserade. De vill dit. De tycker det är jättespännande med grupp och fröken och läraren och skolgården. Men hela deras omgivning håller på med det där. Ska du börja i skolan nu? Herregud. Och det är ofta enorma byggnader och stora ytor. Och ja, nej men ska du börja? Är du så stor? Nej men ska du börja i skolan? Jag blir tokig. Är han verkligen 7 år? Alltså, förstår du? Det blir gigantiskt. Mm. Som man måste ägna sig åt längre fram. Mm. Så att de visar sig att de var lite skraja. Har ni sett på ettagluttarna när de har sin mössa och går på första dagen? De är helt likbleka och stela. Och har en jätterygga så här. De är så gulliga. Det är ett stort steg i livet. Mm. Okej, okay, fråga 2. Du berättade själv om din upplevelse av en 2,5-åring eller 3-åring. Mm. Jag har exakt en 3-åring nu. Mm. Han har aldrig haft utbrott, ingenting, väldigt lugn, skötsam, lyder. Men nu plötsligt har han blivit extremt otrevlig. Mm. Han får inte utbrott. Om att bli arg är samma sak som att bli otrevlig i din familj. Då tycker jag att du ska tänka om lite. För jag vill gratulera dig till hans nyligen påbörjade jagutveckling. Det hade varit förskräckligt om den hade uteblivit.
Det hade han aldrig flyttat hemifrån. Nej, för att jag har ju väntat på det. Jag har ju tänkt, ska han inte börja någon gång? Mm. Alltså, han har varit lite för foglig, tycker jag. Nu har jag fått svar i skogen som du ropar. Glädje för 17 gubbar. Visst, men hur ska jag hantera? För jag tänker så här. Gå hem och tänk så här. Vad betraktade mina föräldrar som otrevligt? Och hur otrevlig får man vara här i världen? Och jag minns inte det. Jag har tänkt på det. Lever de? Nej. Ingen av dem? Nej. Ta någon moster. Ta någon tidsvittne. Åk och fråga. De bor utomlands. De var inte med under vår uppväxt. Ring för tusan. Ge det inte så lätt. Du ger det för lätt. Vem var jag? Hur var det? Hur strängt var det? Vad var jag tvungen att göra? Hörrni, håll lite en fråga bara. Bra, tack så mycket för dig. Någon som har en fråga? Så vi hinner med flera. Ja, hej. Där, okej, varsågod. Jag undrade om det var allmänna tips för oss tvillingföräldrar. Speciellt nu, mina är 1 år och börjar bli väldigt mamma. Och jag är själv hemma på dagarna och ja, ibland blir lite svartsjuka mellan dem. Blir barnen svartsjuka på varann? Ja. Är det 2 olika kön? Ja. Ja. Hur gamla är de? 1 år. 1 år nu, sa du. Ja, det sa du. Ja, de konkurrerar ju om dig förstås. Du är ju liksom centrumet. Så att du behöver nog bara visa hur du vill ha det. Jag vet inte om du har anlagt en amning varannan eller om de sover ihop eller isär eller hur du har gjort med barnen. Om det kan vara så att de faktiskt har anledning att konkurrera om dig eller om de får de lika mycket. Är det 2 olika kön? Ja. Det är ja. Vem är du mest nära, tycker du? Båda, tycker jag. Du tycker att det är samma? Ja. Ja. Har du tvillingar bakåt i släkten? Ja. Ja. Ja, 2-äggstvillingar är en ärftlig och genetisk förmåga att släppa 2 ägg. Ja. 1-äggstvillingar är slump bara. Mm. Men jag tänker att om du kan identifiera vilka situationer det där händer i, kan du göra det? Det har bara börjat nu. Det är mest när en är ledsen och vill vara hos mig. Då vill den andra dit också. Och då försöker jag hålla båda. Men då kan nu har de börjat lite putta på varandra. Ja. Men de fyller ju upp det här kriteriet för som 1-åringarna som är väldigt självcentrerade och vill ha sitt och vill göra någonting. De är för evigt förbundna. De har aldrig varit ensamma. De har aldrig som celler varit enskilda. De vet inte vad en person är för någonting utan en annan. Det kommer att hålla livet ut för dem. Du kan aldrig riskera något genom att till exempel pappa får ta 1 barn och så tar du det barnet och så skiftar ni hela tiden. Eller om du har någon annan familjemedlem som kommer och hjälper dig. Att du gör det lite lätt för dig genom att det barnet får bli avlett. Man kan inte resonera med 1-åringar, men man kan avleda dem. För de är väldigt nyfikna och upptagna av världen. Och så. Att du försöker hitta ett schema, men de dagar du är helt ensam. Se om du kan skifta lite. De är ju oftast väldigt olika barnen när de är 2-äggstvillingar. Att de kanske har olika sömnschema ett tag. Så att du kan ha någon timme med ena barnet och någon timme med det andra barnet. Och så. Och sen att du aldrig separerar dem. För snart kommer de att bli såta vänner igen väldigt nära och behöva varann hela tiden. Det finns en fantastisk drivkraft i västvärlden att separera tvillingar. De ska inte gå på samma dagisavdelning, de får inte ha likadana kläder, de ska inte gå i samma skola. Jag tror att det bottnar i ingenting annat än en grotesk avundsjuka mot 2 människor som har varann hela livet. Blir man ihop med en tvilling måste man köpa den andra tvillingen, det går inte annars. Man behöver inte vara ihop med honom, men man ska liksom köpa, ja men nu ska vi sticka, ja gör det. De är jättenära. Så att kämpa emot den tendensen och de här modinriktningarna och tvillingklubbens fina idéer om att det ska vara isär. Säg bara så här, ni är avundsjuka. Släpp mina barn. Jag ska ha dem på samma avdelning. Hela tiden. Tack. Sätt på dem samma kläder. Bara för att provocera. Se om du kan glida på sömnen lite ett tag för att se vad som händer. Fast jag förstår att du tycker det är rätt skönt om de sover samtidigt. Ja, skulle jag också tycka. Ja, där. Jag har 3 barn. Ja. 2 tjejer som är snart 7, snart 5. Och sen en pojke som är 1. Och mina 2 döttrar bråkar väldigt mycket med varandra. Mm. Och jag bara undrar om du har liksom tips på hur jag ska hantera situationen. Är det som oavbruten kamp eller har du några situationer där det uppstår mer? Nej, det kan vara precis när som helst. När började det här då? Halvår sedan kanske. Ett halvår sedan? Ja. Strax efter att de hade fått den där broren. Ja, han är 1. Men ja. Mm. Mådde han bra? Gick det bra? Ja, det har gått bra. Han tog inte hela mamman? Nej. Nej, det tycker jag inte. Du tänker efter lite. Ja. Nej, men han har varit själv ganska självgående. Eller man ska säga. Han är ganska självgående. Ja. Han är ny, han är en pojke. Ja. Men det finns någonting i det här som handlar... Alltså man säger så att det finns syskonsvartsjuka, men det är inte riktigt rätt ord tycker jag. Därför det som händer när det kommer nya syskon i en familj, det är att nästan alla människor som möter, inklusive föräldrarna,
pysslar av vårdbehov förstås, med det minsta barnet. Men också i sättet att hälsa och ta emot varje gång det kommer någon. Så går folk fram till bebisen väldigt ofta och tittar och säger: och hej flickorna, är ni här? Vi har känt varandra kanske 7 år, så vi tycker inte det är så märkvärdigt. Men för barnen så störs och rubbas hela hierarkin. Jag var först. De har alltid hälsat på mig. Och de ska alltid hälsa på mig. Det ska vara rangordning här. Vad är det här för konstig flock? Och då kan de bli väldigt irriterade på det barnet som orsakar det här. De tänker inte på att det är de vuxna som inte kan samla ihop sig lite och behålla den här. Vi hälsar på den äldsta först. Och så. Så vad du skulle kunna göra är att du försöker dela upp barnen i en hierarki ordentligt, på riktigt nu. Och inte köra ihop det. Hur frestande är det inte att köra ihop de där två, då? 5 och 7? Mm. De är bara 1, liksom. Men de är inte det. Jag tycker du ska skaffa den här första, äldsta, värsta prinsessrollen. Äldsta. Ja. Prata med din syster. Fråga din syster. Hon har levt längre. Hon vet mer än du. Be henne om hjälp. Att det finns en normal hierarki hemma istället för den här konstiga demokratin. Att alla är likadana. Och säg, ge alltid henne först mat. Ge henne alltid först dricka. Häll alltid olika i glas. De blir helt galna först, men de anpassar sig. Vem får mest? Ja, men fråga din syster. Hon kanske ger dig lite av din glass. Det är mycket möjligt. Och så kommer det här mellanbarnet att få sin plats på det sättet. Förstår du? Mellanbarnen har ju jättemycket fördelar. Det är ju ingen människa som orkar med dem, höll jag på att säga. Så att de får ju ofta vara väldigt fria. Här har man en civilingenjör, här har man en civilingenjör, så har man en syskon som är civilingenjör. Då har man en jävla konstnär här i mitten. Är hon helt är ju fri. Så här rättvis. Hon är ju liksom 4,5, så hon älskar ju rättvisa. Petimeter, ja. Jag tror inte att hon kommer reagera på det. Hon ska inte, nej, ja, okej. Okay. Men gör skillnad på dem. Ja. Mm. Och sen så ge lille man till pappan regelbundet och så ta en timme bara då och då med en av dem. Mm. Och håll isär dem, säger, vad olika ni är. Ni är systrarna, men ni är så olika. Hon är så stor och du är inte lika stor. Prata om det här som verkligheten pågår hela tiden. Och det är jättelätt att köra ihop de två. Tusen tack. Varsågod. Ja. Är det någon här som har någon mick? Ja. Jag har en mick. Alltså vifta, jag måste se dig. Där! Jag skulle bara börja med att säga att jag gick i hela grundskolan tillsammans med min tvillingssyster som sitter här. Ja. Och det gick jättebra. Ja, eller hur? Men till min fråga då. Till lite samvetsfråga. Den här lilla har en 3-årig stora syster. Och jag får ju höra mycket om det här med närvaro, att det är viktigt. Inga problem för mig som är föräldraledig. Inte heller att inte titta på mobilen, det tycker jag är enkelt. Men sen det här, hur mycket jag kan förvänta mig att min 3-åring ska leka själv. För att hon vill ju helst att jag ska sitta med henne från morgon till kväll då och leka eller baka eller tvätta, som du säger. Liksom verkligen aktiv närvaro. Det är en annan sak att bara vara där bredvid henne. Och... ja, för mig kliar det ju fingrarna och kanske städa undan lite och fixa lite andra grejer också. Och då är det ju mamma, mamma, mamma. Sådär. Mm. Hur gammal är bebisen? Den här lilla är 7 månader. Mm. Men nu pratar jag om stora syster 3 år då. Jag förstod det. Och ja, hon är ju det står i relation till syskonets ankomst, kan jag säga. Ja, aha, okej. Okay. Ja. Hur länge kan en 3-åring leka själv? Stunder. Ja. Stunder börjar de bryta sig loss och vill göra saker själva. Mm. Och de kan plötsligt drunkna i både leksaker och historier och alla möjliga saker. Men sen bryts det för att de måste återknyta hela tiden. Mm. Och att du är jätteviktig så. Mm. Men nu är det så här att less är inte mor när det gäller småbarn som vill pocka på uppmärksamhet. Utan mormor, som du alla dagar tar hem en kompis, så är det 100% lättare än att ha en uttråkad 3-4-5-åring hemma. Mm. Ju fler ungar du har hemma, helst 1-1, då blir det mest balans. Om hon nu har sådana som hon tycker om, som du tycker om att hon tycker om och som du accepterar, så öka på hemtaget från det där dagiset om hon går på dagis. Så kommer det bli betydligt enklare tillvaro för dig. Här. Hej. Jag har en 2 månaders och jag har en 2-åring. Och han har ju precis kommit nu in i trotsåldern och skriker. Kan bara sätta sig på en stol och skrika. Ja. Finns det något sätt? Kan jag förmildra trotsåldern på något sätt? Nej. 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 Okej. Okay. Nej, det var min fråga faktiskt. Men använd nu ditt, göra? Använd ditt nätverk maximalt. Alltså, åh, du ska få åka hem till mormor. Ja, det är inte sant, har jag avundsjuk på dig. Det kommer han att älska. Att han får komma till andra miljöer med andra människor. Så. Ja. Och sen att du varje dag vet att du har tagit någon timme med bara honom. Liksom. Ja.
Det är viktigt. Så. Men hans utveckling har egentligen inte så mycket med dig att göra. Men han är ju rasande för att du har tillåtit detta att ske nu. Att andra människor har en vilja. Det kan han inte stå ut med. Så han kommer ändå anklaga dig förstås. Men det är viktigt som 17 att du bara låter det vara. Det måste hända. Man kan inte hända för att just nu är det inte så lämpligt. Just nu har en bebis. Just nu. Men när han väl skriker så där kan jag säga, lägg av. Ja, verkligen kan du göra det. Eller, gå in där borta. Jag ska inte ignorera som sagt. Nej, absolut inte. Gå in någon annanstans och skrik. Du kan inte sitta här och skrika. Eller så går du någon annanstans. Men ju mindre du går från situationer, desto bättre är det. Så att han inte får den här allmaktskänslan av att kunna förflytta sin vuxna, långa, stora mamma. Det är inte så bra. Tack. Varsågod. Ja. Jag tänkte fråga om hierarkier. Du pratade om det. Och det var en av de poddarna som du är med i, så var det om en pojke som inte ville låna ut sin cykel till en kompis. Ja. Och då tänkte jag, hur ska man tänka när man är i liksom offentliga miljöer, en lekplats där det kanske finns lekmaterial som är allas? Och barnen konkurrerar eller vill inte dela med sig. Hur ska man tänka då? Ja, så ändå upp till 3-4 års åldern så är barn väldigt generösa och delar ut och lånar ut sina saker. Men på en sekund kan de ta tillbaka dem när de upptäckte att de gjorde det. De är inte så nöjda med det. För flyttningen av ägarskapet tror de att det är då. Att då har barnet tagit det där. Och på offentliga platser med offentliga leksaker så har alla barn rätt att leka klart. Eller till föräldern bedömer att du kan inte ha den här sparkcykeln hela tiden. Nu måste någon annan barn få ta det. Och så genomlida protesten. Och försöka ha någon sorts schysst ordning. Är det barnets egen finns det ingen anledning för dem att dela ut det. Kommer de inte göra heller. Hatar det. Hatar att dela ut sina grejer. Får inte över platsen prata. Det är mest här nere, tänkte. Nu börjar vi där så klättrar vi upp lite. Ja. Får jag säga en sak? Klockan är faktiskt 8. Men vill ni fortsätta fråga lite och vi får det vinna, då gör vi det. Ni bestämmer. Ni får droppa av vart efter ni måste. Ja. Varsågod. Ja. Som sagt, anknytning. Och jag fick en son för snart 2 år sedan. Det var en jätteomställning för mig själv och jag tyckte väl att det var lite jobbigt i början och så. Och du har sagt i någon podd att man vet ifall man har haft något, alltså om anknytningen har blivit något problem eller alltså att det inte har gått fullt ut som det ska. Med sitt eget barn eller sig själv? Ja, mellan mig och barnet liksom. Men jag känner mig ju ändå lite osäker. Jag vet inte om jag kan säga att det har gått som det ska eller att det inte har gått som det ska. Men tiden har redan passerat. Han blir 2 i slutet på juli och har blivit storbror för 2 månader sedan. Ja, men den tiden du undrar över, om det hände något som inte var bra, den har redan passerat. Den kan man inte göra någonting åt. Nej. Nej. Så din undran gäller? Alltså, du har ju pratat mycket i poddar om att man kan laga dålig anknytning. Ja, till exempel. Men det kan man göra. Men vet du vad? Om du har en unge som är någorlunda intresserad av omvärlden, kissar, bajsar, äter, går upp i vikt, växer på längden och inte gnäller hela tiden, så är det fara värt att du har lyckats bra ändå. Om han står ut med att få ett syskon uppe på hela det där kalaset, då är han ju fullärd. Ja. Tänk så. Mm. Bra. Barn krånglar alltid med sina funktioner när de inte var bra. Då var det där. Varsågod. Jag har en 3-årig tjej och en 4-årig kille. Flyttar från Stockholms stad till Nacka kommun precis. Och får frågan, min son då ska börja förskoleklass om 1 år. Och nu är min fundering om, han gillar inte förändringar alls. Och lite blyg, vill gärna ha mig med hela tiden. Min dotter är jätteutåtriktad, prövar gärna allt nytt. Så de är väldigt olika sedan födseln. Ja. Nu är egentligen min fundering, vad som är bäst för min son då som inte gillar förändringar. Ska han få gå kvar i Stockholms stad och 1 år till han börjar förskoleklass och då ta förändringen, den stora förändringen? Eller ska jag flytta honom nu till en ny förskola och låta honom gå bara 1 år och sen får han byta skola igen till då förskoleklass? Vad tror du är bäst? Vad tycker du är bäst? Jag har jättebeslutsångest för fördelen med att flytta honom nu är att han får lite kompisar som kanske följer med honom till förskoleklassen. Nackdelen är att han får genomlida 2 förändringar då med ganska kort mellanrum. Det är precis vad han behöver göra. Han måste träna den där ynglingen för att det är hela tiden förändringar i livet. Däremot så behöver du anslå mycket mer, vad ska jag säga, uthållighet i överföringarna.
när han ska över till nästa system så måste du ha tid på dig. Ta det jättelugnt, introducera honom långsamt. Men fråga inte ungen om han vill något av det här. Ni vuxna är de som äger familjens alla beslut. Och ni vuxna måste göra livet någorlunda lätt för er själva. Det är liksom viktigt som 17 att ni inte är stressade och jagade i ett system där ni kunde gjort annorlunda. Han kommer att vänja sig. Han har inget tidsperspektiv i någon större utsträckning. Han vet inte om han ska flytta imorgon eller om 10 år. Han har ingen aning om han gjorde det 2 gånger eller 5 på 1 år eller ingen gång. Sånt finns inte riktigt i hans värld. Han är väldigt mycket här och nu hela tiden. Och om du har konstaterat att han är en blyg pojke så betyder blyghet. Det är genetiskt ärftligt att vara blyg. Ja. Och det kommer du se andra familjemedlemmar. Någon av er är det också. Ja, pappan är det mer och jag inte. Så att det... Ja, det är alltid, kommer i varje generation. Och det är en, för barnen kan det vara en enorm tillgång i livet att kunna få vara blyga. De har björnkoll på allt. De ser allt, de hör allt. Går de på ett barnkalas kan de tala om vem som inte fick bulle, vem som inte fick godis, vem som tappade en sko och vad han sa och vad hon sa. De vet allting, fast de inte pratar själva. Och i början så kan de inte själva presentera sig därför att de måste avvakta så pass långdraget när någonting nytt ska hända. Men det, ju oftare han är med om det, desto mer kommer han att förstå att saker och ting lugnar ner sig efter ett tag. Och särskilt om du är med honom i alla saker så att han verkligen känner att han inte behöver stressa sig igenom. Att inskolningen är mycket långdragen för att han behöver det. Och så där. Och sen när han säger nej, varsla förskolan att det här är ett barn som kommer att sätta hälarna i marken för alla nya saker. Men sen så småningom, om han får titta på och sitta mer så kommer det att komma. Ja, det brukar ju ta lite tid, men det går ju. Så. Det går alltid. Och bara du står på dig runt hans behov. Att du går i bräschen inom alla systemen och säger nej, så ska vi inte ha det med den här pojken. Han behöver göra på det här sättet. Jätteviktigt. Mm. Varsågod. Där, ja. Ja, hej. Jag har en fråga om mörkrädsla. Jag har 2 barn, en 3-åring och en 1-åring. Vår 3-åring har ända sedan han var 2,5 alltid varit rädd för mörk. Eller då började han prata om att det fanns björnar. Och så igen, björnar, att det fanns en björn och att björnar var onda. Man kunde knappt sjunga Björnen sover utan att det var ett skräcklåt egentligen. Mm. Och sen har det gått över. Och vi har hela tiden sagt att det finns inga björnar. Det finns inga björnar. Alla björnar är snälla och vi försökte liksom... Men ni har fel. Ja, precis. Och det här har gått över nu till att nu har det liksom mildrats ner lite grann här med björnar. Och nu handlar det mer om spöken. Och nu sover 3-åringen då och 1-åringen i samma rum. Och det kan han kan bara sova med sin bror i rummet. Mm. Men min fråga är då, hur kan vi göra så att inte han går omkring och är rädd för väggarna hemma utan att... Att han kan känna sig trygg, rättare sagt. Han är rädd för spöken. Han är rädd för, på ett sätt som så här. Jag tror att han har bytt spöken. Jag tror att han har bytt spöken för du har underkänt björnarna. Då måste han gå över på en annan bransch som du mer, liksom, du vill inte ha samma motbeviskompetens i spöken. Hans ålder är perfekt för detta. Fantasin, otrolig rörlighet mentalt, fantastiskt starka sinnesintryck hela tiden och en jätterulle i livet. Han drömmer och bearbetar alla händelser under dagen och han behöver klä sin oro i ord som ni förstår. Och det blir tigrar under sängen, björnar i garderoben. Gå med ungen och säg, okej, hur ska vi hantera det älskling? Har du björnar hemma där ni sover? Nej men oj, oj, oj. Vill björnen sova med dig? Vet du vad vi gör? Vi tar en skokartong och gör en egen säng till björnen. Alltså börja samarbeta med det här spöket nu så att ni har någon hyfsad relation istället för att försöka säga, det finns inte. När du blir rädd och är jätteskraj och får för dig något och någon säger så här, det du är rädd för finns inte. Det är en väldigt besvärlig situation för barnet att gå vidare i. Förstår du? Jag tycker att jag ska gå hem och be honom om ursäkt och säga, tänk att du berättar om så många björnar, mamma. Och mamma kunde inte se dem och det var därför jag inte förstod. Jag förstod ingenting. Men nu förstår jag. Det är klart att det var björnar. Är någon av dem kvar, älskling? Gör det. Och så godkänn allt han berättar till dig. Allting. Allting. För det är gestaltning av inre känslor. Det handlar inte om björnar. Det handlar om hans oro och rädsla. Han är utsatt för så mycket nytt. Han kan inte riktigt copa, men nästan, fast inte riktigt. Om ett halvår tänker han kanske inte alls på det. Men spöke, okej. Var, när, mamma ser så dåligt. Vad kan den vara? Bor den någonstans? Vad kan vi hjälpa den med? Vidga ämnet istället för stänga ner. Gå med honom. Jag ska göra det, tack. Bra. Och så är det jättebra att barnen sover ihop i samma säng.
Du och maken har väl inte delat sovrum, det kan jag inte tänka mig. De vill inte sova själva. Ingen vill sova själv. Ja. Hej, du nämnde att... Vänta nu, var är vi nu? Där, okej. Okay. Du nämnde att det inte är så bra att sluta amma bara för att man ska börja jobba igen. Ja, särskilt inte mellan 6 och 9 månader. Okej, okay, ja. Ja. Det är den vanligaste tiden dessutom när man ska börja jobba, eller hur? Ja, precis. Jag har en 7 månaders kille och jag ska börja köra 50-50 om ett par månader och sen gå över till heltid efter det. Ja. Men jag förstår att ni tänker så. Ja. All respekt för det. Ni är itutade de mest förunderliga idéer om vad man kan göra om spädbarn i arbetsmarknadshänseende idag. Och kvinnorna är viktigare än barnen. Det är alltid så. Kvinnornas rättigheter, kvinnornas möjligheter, kvinnornas ska, kvinnornas måste, kvinnorna vill. Och barnen är långt bak i behovslistan där. Jag förstår att ni alla, eller många, har de tankarna och idéerna när ni väntar barn och ska ha barn och planerar barn. Men jag sitter i en stol på ett terapirum där massor av kvinnor kommer till mig och säger: jag fattade inte. Jag fattade inte hur det var. Jag står inte ut med tanken. Jag kan inte separera från det här barnet. Och min man vill inte det heller. Vad ska vi göra? Ja, nu har vi en politisk offentlig värld med regler och beslut och pengar. Och sen har ni era hjärtan och lilla ungen. Och bli inte förvånade om ni måste ändra er. Och bli inte förvånade om ni inte kan ändra er. Men gråter över vissa saker i det. Det finns ingen lösning idag i Sverige på den frågan. Nej, men man vill... Bli jätteprivat. Gå på hjärtat och magen. Okay. Om du kan. Okay. Men alltså, då det gäller amning, tror du att det är okej att bara amma deltid? Oh ja. Oh, jättebra. Okay. Går jättebra. Morgon och kväll till exempel kan du göra i flera år. Okay. Det är jättebra kompensation också. Hörrni, nu lägger vi av. Det tar ju aldrig slut här. Sista frågan här. Ja, då tar vi sista frågan. Hej. Vad konstigt att höra sig själv. Jo, jag har en 2-åring som har precis upptäckt att andra har en egen vilja och han har väldigt stark vilja. Ja. Och när han får som han vill på dagis med vissa kompisar och han blir rosenrasande så bits han. Ja, det får han inte göra. Nej. Och då var väl lite frågan, hur kan förskolan jobba med det pedagogiskt och hur kan vi göra hemma för att söka? Ja, först ni ska prata om det. Gå till bibliotekarierna, låna en fin bok, kom och bitas. Det är absolut förbjudet att göra kroppsliga attacker på människor runt omkring sig i vår kultur. Pinpointa honom hemma, biter han någon hemma? Nej. Nej. Då är det skolan som ska ta ansvaret för det här. Och då ska du trycka på, han gör aldrig det här hos oss privat. Han gör det här på skolan. Nu ska jag sitta här i 2 dagar och titta på hur grupptrycket är på den här avdelningen. Det är jätteviktigt att ni gör det. Ni sitter dötrist och sitter där en hel dag. Ta med en morgontidning och sätt dig på en stol och lyft inte på rumpan så tröttnar han på dig sen. Och så börjar han leka och göra saker. Titta hur det är på gården, titta hur du är inne, titta hur du är ute, titta vid maten, titta vid toaletterna, titta allting. Så kan du få syn på en hierarkisk förtryck av honom eller något annat. Någon som är dum mot honom, någon som är... inte gör det man ska, någon som skrämmer honom. Det kan finnas många sådana saker som fröknarna inte hinner se. Lärarna hinner inte se allting. Men du behöver tänka, det här är min unge. Han tar till jätteprimitiva metoder för att försvara sig. Varför? Det har ju inte varit situationen han har försvarat, utan snarare, vi har en leksak, jag vill ha den, du ska inte ha den. Jo, men han försvarar sitt revir. Okej, okay, ja. Det är det han gör. Det är hans leksak. Eller hur? Sant. Okej, okay, ja, tack. Bra. Tack så mycket hörni för att ni kom. Tusen tack.